Hej och varmt, varmt välkomna till Sverige Live här på Vision Sverige. Ikväll, fredag, det är fredagsmys och vi har en underbar kväll framför oss. Jag menar Mikael Grenholm som skrivit den här boken. Dokumenterade mirakler, helt underbar. Jag har inte läst den, men jag vet vad den handlar om. Den handlar om Jesus och att han gör mirakler idag. Den här vill jag höra mer om. Du också, hoppas jag. Ni kommer få göra i alla fall. Sen har också med oss Hans Jansson från Kungsportskyrkan i Huskvarna och Jonas Andersson från Gå ut mission. Det kommer bli en fullspäckad kväll med väldigt mycket Jesus och vittnesbörd, mirakler och tro och hopp och liv och allting som Gud vill ge oss, tror jag. Så det här ser jag fram emot. Välkommen hit. Vi ska höra på en lovsång nu på en gång. Nej, vi ska göra så här. Vi ska också berätta såklart innan vi går in i lovsång. Att vi har ju idag den sista dagen på den här veckans insamling till Moldavien. Så om du har följt med i veckan så vet du att vi har startat precis ett arbete här på Vision Sverige. Vi hakar på vår moderkanal Vision Norge som har varit där i 16 år. Och de som har grundat den har varit där länge. Så totalt 20 års arbete. Lokalt förankrat med hjälp och nödhjälpsändningar till människorna där. Där vi får ge evangelium, inte bara i ord, men också i handling. Och visa Guds kärlek för människor och hjälpa dem i de situationer. Och den här veckan så går vår insamling här till dels ett äldreboende, men också till en skola. Och du är varmt välkommen att vara med och ge in till det under den här kvällen också. Och du kan ge genom att swisha in en gåva. Ska se om jag kommer ihåg det här telefonnumret rätt nu på nummer 123 218 07 43. Du kan också smsa in om du vill ge genom kort. Du skriver till telefonnummer 72721. Då skriver du ditt meddelande, så skriver du Moldavien. Då får du ett svars-sms. Och då kommer en länk, tryck på länken och där kan du ge genom kort. Du kan också ringa in din gåva. Om någon frågar så vill bara tala, så ring in till telefonnummer 08-677-7676. Eller om du är i Norge, då finns det Vips på, är det 22-11-10? Vi får se, det står i alla fall rätt här nere. 22-10-11. Skärmen är bättre än vad jag är på de här numren. Så då kan du vipsa in din gåva också om du är i Norge. Så varmt välkommen att stå med i det. Och vi kommer att be den här kvällen, så vill du ha förbön så skriv in dina förbönsämnen i Facebook-kommentarerna eller så ringer du in eller så smsar du in. Smsar så vet du hur man gör. 72721, skriv bön och sänd ditt böneämne. Hör du, varmt välkommen hit, det här är en fantastisk kväll. Gud är god, Gud är glad, han älskar dig. Nu hör vi lovsång och så drar vi igång. Hej allihopa! Mitt namn är Mikael Grenholm. Jag är pastor i församlingen Mosaik i Uppsala. Och jag skulle vilja dela med mig några tankar om generositet och att hjälpa dem som lider nöd. Jag skulle vilja läsa från första Johannesbrevet kapitel 3, vers 16-18. Där Johannes skriver: genom att han gav sitt liv för oss så har vi lärt känna kärleken. Så är också vi skyldiga att ge vårt liv för våra bröder. Om någon har denna världens tillgångar och ser sin broder lida nöd, men stänger sitt hjärta för honom, hur kan då Guds kärlek förbli i honom? Kära barn, låt oss älska, inte med ord eller fraser, utan i handling och sanning. Vad är det Johannes försöker säga här? Jo, Jesus har oändligt stor kärlek till oss. Så stor kärlek att han var villig att betala allt för oss. Han var villig att lägga ner sitt liv, att dö för vår skull på korset. För att vi skulle få evigt liv. Så mycket älskar han oss. Och det är lätt att känna, ja men det är ju Jesus. Han kan ju göra det därför att han är Gud, han är syndfri och det får han stå för, medan jag är en stackars ynklig syndare som inte klarar av det. Men Johannes utmanar oss att försöka eftersträva Jesus likhet i den kärlek som vi har
gentemot våra bröder och systrar. Fullt medvetna om att vi kommer till korta och vi misslyckas ibland, men vad ska vi sträva gentemot? Jo, vi ska sträva efter att leva Jesus liv. Det gäller på alla områden. Och det Johannes direkt tar upp är det ekonomiska området. Om vi ser att vår broder lider nöd, men vi stänger vårt hjärta för honom, hur kan Guds kärlek förbli oss, frågar Johannes. Är inte Guds kärlek av en sån fantastisk sort att den driver oss till att visa medlidande gentemot de som har det svårt, som lider av fattigdom, som lider av sjukdom, som lider av orättvisor? Vi lever i en väldigt ojämlik värld. Det finns många länder utanför Sveriges gränser där människor har det väldigt svårt. Och just nu så satsar Vision Sverige på en insamling till Moldavien för att hjälpa de nödlidande. Och jag vill uppmuntra och utmana er att skänka till det. För det här är en del av lärjungaskapet. Att inte blunda för fattigdomen, ignorera, stänga sitt hjärta för det. Tänka, ja, men det får någon annan fixa. Nej, Gud vill att vi, om vi har av denna världens tillgångar, säger Johannes. Om vi har av denna världens tillgångar så ska vi naturligtvis dela med oss. Det är en del av att vara Jesu lärjunge. Låt oss älska, inte med ord eller fraser, utan i handling och sanning. Om vi verkligen menar oss vara bröder och systrar med alla kristna runt om i världen, så är det väldigt tydligt att vi har en trasig familj där väldigt många familjemedlemmar har det väldigt svårt. Lider under djupa orättvisor och har stora behov av ekonomisk och social hjälp. Om vi i handling och sanning är syskon till dessa människor som kanske bor jättelångt bort, som vi aldrig kanske kommer träffa förrän vi möts i himlen. Om vi menar oss vara syskon med dem, då hjälper vi till. Det är en självklarhet i Guds rike. Nå, om man har det väldigt svårt själv, ekonomiskt pressat, absolut. Det Johannes säger, det är just om man har av denna världens tillgångar. Då finns det här behovet av att Guds kärlek låter det flöda ut till andra. Och generositet kan vara på det sättet något underbart, något fantastiskt, något frigivande som också väcker andens eld till liv. Så jag hoppas att ni tar till er detta. Gud välsigne er och tack för er gåva. Yes, vi är här igen och väldigt starkt att se de här filmerna med Maria där, och också gott att få se den här hälsningen då här nere. För där får du se just det som dina pengar som du skänker in ikväll faktiskt går. Och det är härligt. Mikael, välkommen hit. Tack så jättemycket. Du predikade för oss precis alldeles nyligen. Ja. Starkt alltså. Och det här är också på ditt hjärta egentligen. Oh ja, men verkligen. Nödställda och... Ja. Har du alltid varit det? Eller hur började det för dig? Nej. Jag var egoist när jag var liten. Det kan mina föräldrar berätta. Jag brydde bara mig om mig själv. Nej, men lite så här. Så jag brydde mig inte så mycket om världsfattigdomen och sådär. Mm. Men det som verkligen vände upp och ner på mitt liv, det var... Aftonbladet och Matteus evangeliet i kombination. Okej. Okay. Lite ovanlig kombination. Ja, men precis. Nej, men jag hade varit frälst då i ett år. Och jag hade ju läst Jesus säger om de fattig, men det var ingen som hade drabbat mig riktigt. Men så var det en krönika i Aftonbladet som jag läste en sommar om hur stora problemen är med världsfattigdomen. Och när jag hade läst det så gick jag till Matteus evangeliet och läste det Jesus säger till den rika unge mannen om att ge till de fattiga. Och det tände en eld i mig. Just så sen dess har jag verkligen brunnit för att hjälpa människor. Wow, härligt. Bara kort,
uppmuntra folk att ge in, för att det här är viktigt. Jag vill också bara tacka innan vi planerar att gå för långt in, så att vi kommer i alla fall någonstans i början av programmet. Så jag vill bara tacka er som har gett in hittills. Och det är folk som har gett, några har gett 100 kronor. Andra, en här från Arvidsjaur, har gett 2000 kronor. Och det är fler som har gett 100 kronor, fler har gett 500 kronor. Och stått med här. Det är från Linköping och det är Blomstermåla, Storgåva därifrån, och det är från Grums och flera andra platser. Folk runt om i landet är med och ger in. Och ni som har gett hittills, alltså seriöst, tack verkligen. Gud välsigne er och tack att ni finns med och sår in av era pengar till andra människor. Så jag vill verkligen skicka en hälsning till er där hemma. Tack så mycket. Yes. Det är viktigt att tacka. Verkligen. Också. Men Aftonbladet och Mattias Holmér lite kombo. Mm. Ja, jag har inte hört den förut. Det var speciella kapitel i Mattias Holmér som drabbade. Det var Matteus 19, när Jesus möter den rika unge mannen. Just det. Gå och sälj allt du äger och ge till kyrkan. Ge till de fattiga, säger jag. Och grejen var att jag hade läst det tidigare. Det var inte första gången som jag stötte på den historien. Men då tänkte jag, men det är säkert bildligt. Liksom så här, att Jesus bara liksom vill ha en så här stark psykologisk överlåtelse från den här mannen. Men så insåg jag, det är svårt att ge till de fattiga bildligt. Mm. Det finns någonting här att Jesus verkligen vill att de fattiga ska få ta del av hans rikedomar. Så det tog jag till mig och har engagerat mig sedan dess på olika sätt. Wow. Ja, det ord har du. Mm. Det har du verkligen, och vi är tacksamma för det verkligen. Men här är du aktuell med någonting. Inte helt annat, för det är samma Jesus. Mm, det är samma Jesus. Men det är en annan grej, får man ju säga. Mm. Dokumenterade mirakler. Jajamän. Vetenskap, helande och Guds existens. Hur kom det här sig? Ja, Kristoffer. Det här går ganska långt bak i tiden egentligen. När jag blev frälst så var jag 15 år gammal. Mm. Och då hade mina föräldrar tagit mig till kyrkan. Från det att jag var liten. För båda mina föräldrar är präster. Men jag hade inte varit kristen själv. Mm. Alltså, i yngre tonåren så trodde jag inte på Gud. Mm. Men vid 15 års ålder så hade jag en frälsningsupplevelse. Och då så började jag verkligen ta till mig av det man sa i kyrkan. Men också det jag läste i Bibeln. Just det. Och mycket av det stämde överens. Men sen så var det någonting som jag läste om i Bibeln. Som jag inte såg så mycket av i det kyrkliga sammanhang där jag var. Och det var ju mirakler. Just det. Så jag var hungrig efter andens gåvor. Och du är en sån som vill ha det rätt. Du ger inte först liksom det blir riktigt. Men verkligen, verkligen. Nej, men jag vill ju följa Jesus till 100%. Och jag såg ju det att Jesus inte tänkte sig att miraklerna är bara något som han gör. Ja. Och sen när han stiger upp till himlen så är det slut. Utan han ville att hans lärjungar skulle fortsätta det. Så jag började hungra efter det här. Och jag ville ju veta att det var genuint och på riktigt. Mm. Och stötte på motargument från ateister som säger nej, men det sker inga mirakler. Och när ni tror att det är helande, det är liksom psykologiska effekter och sådär. Placeboeffekt och så vidare. Så egentligen med start 2011, 8 år sedan, då började jag undersöka, men finns det här dokumenterat? Finns det läkare som kan peka på att någonting sker på riktigt? Det är en gammal grej för dig alltså. Ja. Och det här kan man se på min blogg Hela Pingsten. Ja. Jag skrev ett jättelångt blogginlägg som heter Medicinskt verifierade helanden. Ja. Där jag staplade upp allt möjligt. Ja. Och det är inte så bra kvalitet. Jag skulle säga att den här boken har bättre research. Men där finns det många någonstans. Döda länkar och så vidare. Men där kan man åtminstone se det första spåret till det som kom att bli den här boken. Okay. Och det växte dels ett intresse hos mig att se det här. Men sen så märkte jag också folk som jag möter ute på gatan. Därför att jag är evangelist. Mm. Så i min församling Mosaik så går vi ut varje vecka. Mm. Ut på stan och möter människor. Och då är det ju en hel del skeptiker, agnostiker, ateister. Som frågar just, okej, om ni säger att det finns en Gud som hör bön. Mm. Var är bevisen? Var kan jag se läkarrapporterna som visar att det här händer?
Mm. Och i och med att jag har samlat upp en hel del kunskap så kan jag liksom... Jag känner till några olika källor. Mm. Men många av dem är ganska svårtillgängliga. Mm. Så, vilket sätt då? Ja, om jag säger till någon på stan så här, men du kan ju plocka upp Craig Keeners bok på 1200 sidor. Den kostar bara 700 kronor på Adlibris. Mm. Då kommer de inte göra det. Alltså en nörd som jag älskar att plöja igenom den boken. Va? Men den är svårtillgänglig. Flera andra bra böcker som kom redan på 70- och 80-talet. Mm. Läkare som Rex Gardner och andra. De är också jättesvåra att få tag på för att de är så pass gamla. Mm, just. Så jag insåg att, och sen allt det där är på engelska. Ah. Och det är också liksom en brygga att gå över. Så jag började leta, okej, var är boken på svenska som samlar ihop de olika dokumenterande helarna som finns? Och jag hittade ingen. Och då tänkte jag, tänk om Gud vill att det är jag som ska skriva den här boken. Och med början för ett år sedan så satte jag igång med det. Wow. Bra jobbat. Tack. Ett år. Ja. Du jobbar ganska hårt. Jo då, jo då. Det var inget så här fritidsskrivande, utan du satte dig ner för att skriva. Nej men precis. Och det var det jag insåg, att om det här ska bli bra och om jag ska få det gjort inom rimlig tid, då behöver jag göra det som ett jobb. Ja. Så då började jag söka pengar, sökte stipendier och fick ett stipendium från Kristna Publicistförbundet. Wow. Och sen så gjorde jag också en sån här Kickstarter, en crowdfunding. Jag kommer ihåg någonting om det. Och det är något av det absolut läskigaste jag har gjort. Mm. Därför att om man kör igång en sån och så når man inte målet, då får man ingenting. Mm. Då faller allt som en pannkaka. Mm. Men det var så ett sånt överväldigande stöd från människor runt om i hela Sverige som likt mig kände en sån här bok behövs. Och det är det som är så fantastiskt, att det här är inte ett enmansprojekt. Utan från första början så har det varit en rörelse av människor runt om i Sverige som har stöttat. Och inte nog med att få folk då gav pengar och får då en bok i utbyte förstås, utan också att folk tipsar mig. Ja, men kolla in det här. Och här är någon som liksom har journaler på att det har hänt någonting. Så hela den här boken är verkligen ett gruppprojekt på det sättet. Och det har varit otroligt välsignat. Då tar en kort break här bara. Men det här, jag vill höra mycket mer om detta såklart. Vi ska kolla på ett kort inslag här igen om just Moldavien som vi har insamling för. Vi ska också höra från bokförlaget Pärlan som är här, för att vi vill också ge dig en gåva när du ger till Moldavien. Så kolla på detta. Det är så. Tack Kristin, och som sagt tack att du är med, och det är det som vi vill också ge tillbaka till dig som gåva, som tack verkligen för att du står med. Mikael. Ja. Jättekul att ha det här verkligen. Yeah. Jag är ju helt exalterad av den här boken. Alltså. Jag har varit så glad när jag såg att du skulle skriva den och när den kom ut. Alltså kort bara om det här omslaget. Det är ett öga. Mm. Varför då? Ja, för visst är det ett öga? Det ser i alla fall jättemycket ut som det. Ja, men absolut, absolut. Det är mångbottnat. Ja. Dels innehåller boken flera exempel på blinda som ser. Nej. Och synskadade som blir helade. Ja. Och det finns läkardokumentation som backar upp det. Men sen så, även i bildlig bemärkelsen, så hoppas jag att den här boken öppnar ögonen på människor som har förnekat mirakler. Eller som tvivlar på, är det verkligen så att mirakler sker? Därför att det är ganska uppenbart när man tittar närmare på det. Mm. Så det var tanken bakom att sätta öga på omslaget. Härligt. Och vi har ju en god vän. Du känner honom, inte jag. Vi har ju herr Christer Sturmark ändå. Mm. Som är ordförande för Humanistiska förbundet, heter de va? Humanist. Ja, han var ordförande. Han gick faktiskt ner för ett år sedan. Jaså, ord har jag missat. Det märks knappt. Han är fortfarande i full gång med att sprida ateistiska tankar. Men han har ju efterlyst ofta. Alltså, hallå, jag tänker inte tro, men jag vill ha dokumenterade mirakler. Ja. Jag vill se det svart på vitt med läkarintyg och hela konkaronget. Mm. Vilket jag high five på det egentligen. Här är en bok på svenska. Ja. Med svenska dokumenterade mirakler. Mm. Typ 10 år sedan jag hörde honom säga det först. Mm. Mm. I princip. Just det. Ja, har du haft kontakt med honom? Absolut, jag har suttit med ner och intervjuat honom här i Stockholm.
Och ja, men pekar på att det finns många exempel på det jag kallar för vetenskapligt oförklarliga tillfrisknanden efter bön. Och säg om det där. Vetenskapligt oförklarliga tillfrisknanden efter bön. Det är ett begrepp som jag återkommer till gång på gång. Och därför så kör jag en förkortning. Ja. VOTEB. VOTEB. VOTEB, ja. Och det en ny kristen term. Ja, och det som är så bra med att introducera den termen, ja, det är att även Christer Sturmark kan hålla med om att det existerar. Mm. Så även Christer Sturmark, även en hårdkokt ateist, kan medge, ja, det finns tillfrisknanden som sker efter bön som är vetenskapligt oförklarliga. VOTEB existerar. Så och det jag vetenskapligt oförklarliga tillfrisknanden efter bön. Ja, precis. VOTEB. Ja, nu kommer precis. Vi ihåg det. Ja. Och det jag argumenterar för är att det är rimligt att tänka sig att flera av dessa är mirakler. Mm. Nå, jag frågar Christer Sturmark varför han inte tror det. Mm. Och han tänker sig då, nej, men det måste finnas alltid en naturlig förklaring. Och han har sett på nära håll, redan innan jag skrev den här boken, ett sånt här exempel. Han fick sätta sig ner i Klara kyrka här i Stockholm tillsammans med Elise Lindqvist, ängeln på Malmskillnadsgatan. Precis. Hon hade cancer och blev fullständigt helad från det pingstdagen 99. Och det här syns i hennes läkarjournaler. Så hon hade skrivit ut sina journaler. Hon gav dem till Christer Sturmark. Mm. Och så fick han sitta och läsa det här. Och det var Mats Elander, apologeten, som hade fört dem samman. Så Christer sitter och läser det här. Och han ser att det svart på vitt är så att hennes cancer har försvunnit. Mm. Han ger tillbaka journalerna till Elise. Och säger, jag är så glad att det här hände dig. Mm. Och det måste finnas en naturlig förklaring. Och det här inställningen att det alltid måste finnas en naturlig förklaring även när det är så uppenbart att läkarna inte förstår vad som har hänt. Det är det som jag går till attack mot i den här boken. För att du, den här boken är uppdelad i fyra delar. Mm-hmm. Och för att bara få säga så här först. Jag gillar Christer Sturmark. Han är klipsk. Ja. Jag håller inte med honom. Men han kan vara en fin person ändå. Mm, absolut. Värd att respektera och hedra. Och, ja, jag gillar han. Mm. Jag håller med. Så här har vi fyra delar. Mm. Inledning. Mm. Där också bemöter från början lite grann, eller hur? Ja, precis. Alltså, det finns vissa som menar att man inte ens ska göra något sånt här. Både från kristet och icke-kristet håll. Kristna? Ja. Okay, men vad möter du då? Nej, men det är några som tänker, ja, men om du försöker dokumentera mirakler, då har du ingen tro. Ja, och du säger? Jo, det har jag. Nej, men så det finns lite den inställningen, men vi ska inte försöka liksom, med vetenskapliga medel se om faktiskt någonting har hänt. Vi ska bara anta att det sker och gå blint fram. Men det är inte riktigt det jag ser i Bibeln. Nej, jag tycker det är förhärliga Kristus att bara få se vilka mirakler han gör. Ja. Bara få gräva i hans underverk. Ja, men precis. Det är ju härligt. Så det är det jag gör lite inledningsvis. Att jag tar upp liksom motargument mot att skriva själva boken. Ja. Och visar varför jag inte tycker det. Men skulle även då ateister säga att nej, den här boken är helt onödig? Eller vad? Ja, det finns också ateister som säger att vetenskap och tro, det är två helt olika fotbollsplaner. Ja. De har inte med varandra att göra. Så just den här titeln, dokumenterade mirakler, den sticker i ögonen på vissa människor. Det har jag redan märkt. Men jag ser ingen anledning till varför man inte skulle kunna undersöka mirakler. Och sen så är nästa då VOTEB. Mm, precis. Del två är då alla fall som jag har med. Alla tillfrisknanden. Vetenskapligt obeskrivet tillfrisknanden. Ja. Nej, men precis. Efterbön. Så att, och det är många exempel, både från utlandet men även förstås här i Sverige, som jag har med och jag redovisar vad säger läkarna. Jag har med utdrag från journaler och röntgenplåtar och sådär för att folk ska se att det här är på riktigt. Mm. Wow. Och sen del tre då, för då har du kört den här linjen. Mm. Men då går du in på just det här, okej, det här har hänt efter bön, det går inte att förklara. Är det mirakler då? Mm-hmm. Eller vad hela tiden är det? Precis. Och det är en bra fråga såklart. Ja, nej, men för som jag nämnde tidigare, alla ateister borde åtminstone i teorin kunna hålla med mig om att det finns VOTEB. Mm. Det borde alla kunna hålla med om, för det är väldigt uppenbart att det finns. Sen så kommer just det, okej, hur går vi från att såna här VOTEB finns till att mirakler finns? Mm. Och då så angriper jag flera olika motargument, tanken att det handlar om placeboeffekt, tanken att nej men
Så länge vi har bevis för robusta naturlagar så finns det ingenting som kan bryta dem och så vidare. Mm. Så jag bemöter alla liksom inflytelserika argument och visar varför de inte funkar. Mm. Och sen får jag fram min argumentation för varför jag tycker att ateisten har en ganska ohållbar position. Ja. Kan du dra något exempel, någon klassiker, någon så här, som brukar bemötas eller är någon vanligare? Ja, men precis. När folk säger att det här handlar om placeboeffekten, då vet de inte vad de pratar om. Så ett exempel på Voteb som jag har med i den här boken, det är en kvinna som heter Maria Johansson, som höll på att bli helt döv. Hörselcellerna i snäckan dog en efter en. Och inte ens hörapparater hjälpte. Men så helt plötsligt efter en gudstjänst så blir hon fullständigt helad. Hon kan höra helt fritt. Du har någon bild här, va? Jag har med här hennes audiogram. Just det. Så det här är från maj och då är det väldigt lågt, va? Så att som bäst kunde hon höra 50 decibel. Det är knappt samtalston egentligen. Men verkligen, hon kunde inte prata i telefon, hon var tvungen att läsa på läpparna. Så det var väldigt allvarligt. Men sen efter så var hörseln på fullständigt normal nivå för kvinnor i hennes ålder. Och hennes läkare sa, jag kan inte förklara. Att det ser ut så här. Vinkla ner boken lite grann. Bara lite sådär. Kolla! Ja. Så ni ser skillnaden här, svart på vitt. Och när folk säger... Det är ett audiogram där de mäter och pipen i lurar så här. Och så Nej, men det är liksom på... standardmetod för att uppmäta hörsel. Ja, visst. När folk säger att det här är placeboeffekt, då vet de inte vad de pratar om. Den placeboeffekt som finns, och det är alltså när... Själva tron och tanken på att nu blir jag frisk gör att man mår bättre. Den placeboeffekt som vi vet existerar, den kan möjligtvis få ner smärta i några timmar. Eller den kan få ner depression eller yrsel ett tag. Sen kommer det tillbaka. Det funkar ungefär som när man får en kram. Då mår man bättre och då liksom förlöses kemikalier i hjärnan. Man tänker på någonting annat. Ja, men precis. Men att säga att det här skulle vara placeboeffekt, då pratar man om någon slags magisk placeboeffekt som inte finns. Jag brukar säga att många ateister har ju större tro på placebo än många kristna har på Gud. Just. Så den invändningen funkar inte, utan det jag landar i helt enkelt att de ateister måste säga att alla voteb beror på okända naturliga fenomen. Och det är jätteosannolikt. Utan det absolut mest sannolika, rationella, förnuftiga, det är att säga att mirakler existerar. Wow. Amen. Vi tar en paus på det. Så bra. Ja. Tack Gud. Vi ska höra mer från den där. Men så sjukt bra. Hörrni, jag tror att Gud är god. Vi ska höra på ett vittnesbörd här. En berättelse, story från Moldavien som vi, som du nu vet, har en insamlingsvecka för att hjälpa dem. Vår första vecka här på Vision Sverige där vi... äntligen efter 4 år får komma också ut i det fjärde, eller andra, tredje benet. Ett av våra ben i att hjälpa också de nödställda. Så titta på detta och sen är vi snart tillbaka. Och då har också med oss Jonas Andersson och han har sett mirakler. Jättestarkt att se det och höra och få, ja, men få vara med. För när du ger så får du vara med i detta. Här är riktiga människor, faktiska situationer. Och här kan du få se vad, om du ger in, vilken skillnad det gör. Så det är väldigt starkt. Så var med på det verkligen. Men nu har jag med mig Jonas här. Välkommen hit, Jonas. Tackar. Andersson, gott att ha dig här, broder. Kul att vara här. Vi hade ju Rickard Lundgren här i, måste vara tisdags. Yes. Och jag höll på till av stolen 15 gånger per minut ungefär för allt han berättade. och du har tagit över hans organisation, Gå ut mission, sedan 2012. Ja, vi börjar en växling då. 2015 så blev det mer definitivt. Okej. För de som inte var med förut och sådär, vill du berätta, vad är Gå ut mission? Gå ut mission är en allkristen missionsorganisation. Ja. Vi jobbar primärt med hjärta för de onådda folken. Proklamation av evangeliet i andens kraft. Genom kampanjer, öppna möten. Om det är 1 eller 30 000, det är liksom ganska oviktigt. Men, 1 eller 30 000? Det är ju, det liksom pendlar ofta däremellan. Ja. Vi skickar ut folk i alla åldrar egentligen. Team ute nästan hela tiden. Vi jobbar i 16 länder i år.
Bland de mest onådda. Mm. Målet att plantera nya församlingar, se Guds rike bryta fram med kraft. Just det. Vi tränar unga missionärer från 15 år, skickar ut dem med oss som mentorer, coachar, tränar och de får predika, de får be för sjuka, de får se att Jesus gör mirakler. Yes. Mm. Och Guds rike byter fram. Men vi jobbar också i Sverige, besöker, vi jobbar liksom egentligen helekumeniskt med alla samfundssammanhang och arbetar för nya församlingar i Sverige och i Europa. Tror du på det? Ja, vi tror på det. Vi tror på det och vi ser det ske. Så det är underbart. Det. Wow. Halleluja. Du berättade om i söndags, eller hur var det? Så du såg ett mirakel i Nässjö? Eller något? Ja, i söndags vi är ofta ute och predikar i olika församlingar och hade ett härligt möte där. Och efter mötet så bad jag för ytterligare några och jag blev påmind om ett mirakel som hände för faktiskt flera år sedan, men som jag inte visste någonting om. Men så är det ju ibland också. Va? Vi får vara redskap och Gud agerar, men det är inte alltid man får reda på allting, vad som faktiskt sker direkt där och då. Och då påminner hon mig om en man som hon hade bara bjudit med på ett annat möte i Nässjö. Mm. Och träffat dem på korvkiosken, tror jag, lokalt då. Och sagt, ska ni inte med på det här mötet? Och en äldre man som läkarna egentligen hade sagt att du kanske bara har veckor kvar att leva, som jag kommer ihåg det. Jag hade cancer i tjocktarmen. Det är ganska allvarligt. Ja, det är en allvarlig sjukdom och ett allvarligt tillstånd. Och det var de medvetna om, att det kanske inte är så långt kvar. Men de kom in på det här mötet och vi vet egentligen inte om, vi har ingen aning vilka de är. Och vi har en annan session där vi undervisar och mot slutet så ber vi för människor och de kommer fram och vi ber för honom och sen går de därifrån. Och faktiskt inte förrän flera år senare får jag höra vittnesbördet på omvägar. Och ytterligare något år senare får jag möta honom då och prata med honom och få det bekräftat och konfirmerat att det här har hänt. Då. Men ryktet hade gått i stan, så det var många som kände till och pratade om det. Men jag visste inte om vem det var. Men i söndag så blev jag påminn om det här igen. Ja. Underbart. Härligt. Så då kommer vi in lite grann på det som vi inte hann tala om förut. Mm-hmm. Fjärdedelen i din bok, Mikael. Ja. Orientering. För om du går igenom att VOTAB. Mm-hmm. Alltså vetenskapligt obevisade tillfrisknanden efter bön. Nästan oförklarliga tillfrisknanden. Oförklarliga, ja, just det. Så det finns. Och sen så, okej, är det mirakler? Mm-hmm. Då kommer du fram till att ja, det är. Då lägger du upp massa argument och bemöter. Men sen kommer då, okej, om det är det, hur orienterar vi oss i detta? Jag gillar egentligen den titeln på den delen. Mm. Orientering i en mirakulös värld, vi sa jag rätt då? Precis, precis. Vad är det? Ja, alltså för den som plockar upp boken som inte är troende. Ja. Och jag hoppas ju verkligen att många gör det. Ja. Jag vet redan nu så är det många som har köpt boken med syftet att ge bort den till någon som inte är troende. För den som läser det och plötsligt kommer fram till nej, men det finns ingen anledning att tro att mirakler inte sker. Det finns jättegoda anledningar att tro att mirakler sker. Ta-ta. Vad gör jag nu? Vad innebär det här? Och då är det framförallt tre frågor som jag då försöker leda läsaren i. Det första är förstås, om det finns mirakler, betyder det att det finns någon som gör mirakler? Betyder det att det finns en gud? Och det är en bra fråga. Ja. det finns lite så här, jag bemöter så här idén att det skulle vara många gudar istället för en och sådär. Men det är inte särskilt svår argumentation. Men sen kommer ju frågan, vilken gud, vilken religion har rätt? Mm. Och där lägger jag fram då argument för kristendomens sanning. Fokusera på argument utifrån mirakler. Dels de moderna mirakler som vi ser idag, men också det största miraklet i världshistorien. Mm. Nämligen Jesu uppståndelse. Mm. Och de historiska argumenten för det. Jesu uppståndelse är inte bara liksom en trosartikel, utan det är en historisk händelse. Faktisk händelse. Det är därför som man säger i trosbekännelsen att Pontius Pilatus korsfäste under honom. För att man förankrade i faktisk historia. Precis. Det är viktigt i vår tro att det är en historisk händelse. Mm. Exakt. Så jag landar förstås i att nej, men det är kristendomen är sann. Och då kommer den tredje frågan. Så hur upplever jag mirakler i mitt liv? Ja. Och då leder jag läsaren i hur man blir frälst.
Och också för den som kanske redan är frälst men inte upplever det här. Hur kan man bli fylld av helig ande? Hur kan man ta steg i tro för att se det här i sitt eget liv? Så det är inte bara något man läser om, utan upplever. Och då utmanar jag läsaren att prova. Gå ut och be för människor. Och se det här i ditt eget liv. Härligt. Jaha, Jonas. Recension på detta? Nej, det är underbart. Vi gillar den här boken. Se till och köp den. Finns på alla större välsorterade bokhandlar och på webben. De flesta är riktigt bra webbshoppar. Framförallt välsorterat. Halleluja. Ja, men det är vi gillar det, alltså. Vi gillar det här. Alltså, det är ju... Jesus gick omkring. Han gjorde gott. Han botade människor. Det var mirakler hela tiden. Det är få av dem som är liksom dokumenterade. Annat än i Guds ord. Men alltså liksom med läkare som har gått igenom. Och det är ju liksom journaler och sådär, va. Så vi tror inte att det måste ske för att det ska vara ett mirakel som händer. Nej, precis. Vi tror att det här är väldigt, väldigt bra. För att människor ska få tag på... kanske våga öppna trons dörr på glänt och plötsligt upptäcka det största miraklet man som enskild människa kan få vara med om. Att Jesus flyttar in. Exakt. Och liksom på något sätt självförklara sig. Och då blir ju den här uppmaningen, gå ut och be för människor och se att det händer. Den är ju liksom inte bara en testa det här liksom, utan den känns ju rimlig, va, för att det är ju någon på insidan som säger kom, följ mig, vi ska göra en grej här. Vi gillar det här. Om man säger så här, du kanske inte kommer på det här nu, men man bara skicka ut en fråga: det mest spektakulära eller det mest roliga mirakel som du varit med om, vad skulle det ha varit? Det är en jättesvår fråga. Är det något av dem? Det sker så otroligt mycket mirakler hela tiden, va? Jag har ju för länge sedan tappat räkningen på många blinda. Alltså det är hundratals blinda. Du har tappat räkningen på hur många blinda som jag har fått se få sin syn. Hur tappar man räkningen på det? Ja, men det är ju bara Guds nåd, va? Men det har ju skett så otroligt mycket helande under. Men festliga, alltså mirakler är ju, det är ju inte bara helande mirakler. Om jag får tillåta mig att använda det här ordet lite bredare här nu. Det är bröd under och andra typer av mirakler också. Ja, och där är ju... språkunder tycker jag är fantastiskt kul. Och där liksom Guds godhet och nåd blir väldigt synlig. Jag var på ett möte jag hade en kampanj ute i skogen, verkligen rätt ut i djungeln i Benin. Bäckmörkt. Jag tänkte liksom, de har lurat mig här. Alltså jag kände ju ingen. Jag liksom körde långt rätt ut i skogen och var bäckmörkt. Jag tänkte, här finns inga människor. Det finns ingen här. Det finns mygg, för det hörde jag och kände jag. Men vi kommer dit och de får igång en generator, det är lite ljus och så där, kommer och väller fram människor, buskar och allting, va? Och jag ska ha två tolkar och det var välordnat och så där, predikar. När jag har predikat färdigt och bett frälsningsbönen, då utbryter kaos, totalt kaos där. Det kanske är 600 personer där. Och när vi liksom har folk som ska hjälpa folk och nu har du tagit emot Jesus och hjälpa dem. Kontaktuppgifter och... Ja, och försöka hjälpa dem till vi ska ju starta nya församlingar och undervisa dem kort om grunderna liksom. Nu då, vad kan du göra och hjälpa dem vidare och ge dem lite grejer och sådär. Då är det ju stora grupper som ingen kan kommunicera med. Det är ingen som kan prata deras språk, va? Och då ska ni ju veta att under mötet så har ju alla varit med. Alla har gensvarat, alla har liksom på något sätt visat responsivt med ansiktsuttryck och sagt saker. Och när jag gör inbjudan så är ju alla grupper med och folk kommer med och alla som står framför mig, de ber med i frälsningsbönen på sitt språk, va? Men jag ser ju det hända att när jag säger amen, så är det som någonting som liksom bara stängs av i ögonen på flera grupper.
grupper av människor. Och helt plötsligt så står de och är helt förvirrade och förstår inte längre vad tolkarna säger. Och då uppdagas det att det inte är liksom två olika folkgrupper som vi trodde och hade tolkning till, va? Utan det är sju olika folkgrupper. Så det är fem grupper som inte kan prata något av de andra språken och alltså inte vet någonting. Liksom, och där får vi liksom vara en utmaning. Va? Och det är klart man åker hem och bara tackar Gud för att han är Gud och vet bättre än oss. Va? Och sen fick vi ordna det då, mänskligt och sökte. Så det var också något av de mest festliga möten jag haft alltså med sju olika tolkar. Det var väldigt utmanande. Alltså om någonting är både sjukt och starkt samtidigt så är det detta. Alltså. Ja. Wow, det är helt flippat. Ja. Vad kraft, vilken Gud vi har. Verkligen. Det här är helt... Helt sanslöst. Gud är god. Wow. Han är Gud. Så hur rör vi oss då? Orientering i en mirakulös värld. Vad säger ni bröder? Ja, alltså för den som vill uppleva det här mer. Ja. Så skulle jag säga att dels verkligen söka och hungra efter inspiration. Vad innebär hungra? Vad menar du då? Alltså, jag säger också ganska mycket hungra. Men vad säger du? Vad är hungra? Det största hindret mot att se mirakler i sitt eget liv, det är om man inte vill ha det. Det är om man liksom ställer sig apatisk till det och inte bryr sig. Apatisk till det? Ja, men precis. För ibland möter jag människor som säger, ja, men jag har sån hunger, sån längtan efter mirakler och jag ser inte tillräckligt. Och jag säger, jippi, fortsätt! För det är nyckeln, va? Och det är därför det som det är så bra att ta del av naturligtvis Guds ord och Bibelns berättelser om den mirakulösa kraften som Gud tar del av. Och också vittnesbörd från idag att läsa kyrkohistoriskt, väckelsehistorien när Gud har brytit fram, ta del av missionsrapporterna från missionsfältet och bara mata sig själv med allt det där. Det är en viktig nyckel. Men sen också, allt är inandningen. Aha. Men sen också att andas ut. Och att tillsammans med andra som kanske är mer erfarna än sig själv, gå ut. Yes. Bokstavligt. Gå ut på gatan och be för människor. Yes. Gå till människor som du vet behöver hjälp. Familjemedlemmar och församlingsmedlemmar, kollegor, studiekamrater som du vet är sjuka. Och säg, jag är kristen och jag vill be för dig. Men också att öva sig i det profetiska. Att när man ber även ge utrymme för att Gud ska tala. Mm. Att i sitt tungotal växer. Ja men Gud, vill du använda mig liksom i ett språk under? Och att aldrig stoppa in Gud i en liten box. Och tänka, det enda Gud kan göra i mitt liv det är 3 kubikcentimeter stort. Wow. Utan att verkligen så här, varje dag kontinuerligt bjuda in den helige ande att göra vad han vill. Det är nyckeln, tror jag. Amen. Vi tar en kort break här bara. Vi ska kolla på vad som händer på Call Center. Så här kommer Svein och sen är vi tillbaka. Yes, och hörru, tack verkligen att du är med och tack ni som har gett in hittills i veckan. Kommit in, jag ska bara ta och läsa upp igen här. Alltså folk har gett 500 kronor från Linköping, det är 1000 kronor från Blomstermåla och det är 100 kronor från Gunnarskog tror jag det var, något sånt där. Jo, så var det. Och från Grum så har kommit in gåvor och Arvidsjärn och flera andra som är med. Och tack ni som har gett in hittills och ni andra, var med. Det är till en god sak och det är till människor som har faktiska behov. Vi ska få möta dem senare ikväll och se några av de människor som du faktiskt ger till rent konkret. Och några situationer som du rent konkret ger in i. Och det som vi vill göra den här veckan, det är alltså vår första gång som vi efter 4 år får komma ut i det som vi har längtat efter, att få vara med och hjälpa de nödställda. Den här gången till Moldavien och den här gången då till ett äldreboende som behöver utöka. Det finns så mycket behov. Jag har sett på filmerna hit, ska se fler filmer där du bara ser, det är tuffa behov. Det är tuffa behov. Och sen också en kristen skola där barnen också har behov och det handlar om utbildning och också på kristen grund. Och den här skolan som är väldigt bra, men de behöver fortsatt hjälp med ekonomi och stöd. Den är faktiskt topp 10 liksom i
liksom kunskapsnivån i hela Moldavien. Så det är till en sak som verkligen ger frukt, där vi också ser människor bli frälsta. Så det är evangelium i dess fullhet. Kärlek, ord och kraft och allting som Gud vill ge de människorna. Så var med och tack att du är med. Men alltså jag, det är som på julafton här. Alltså. Jag sitter bara och myser. Det är så gött. Och få höra språk under på detta sätt. Halleluja alltså. Så mäktigt. Men alltså Jonas, hur kom du ut i det här? Är du född med detta? Har du växt in i de här gåvorna? För nu har jag sett jättemycket. Och när du sitter och säger att du tappar räkningen på hur många blinda du har sett få synen tillbaka. Det är ju lite så här. Kom igen, alltså det är häftigt. Men hur börjar detta för dig? Man tänker, jag eller någon där hemma kan... Man tänker så här, men det är Jonas. Men kan du är också vanlig, tror jag. Mm, jo, ja. Ja, men, hur kan vi komma ut i detta och hur börjar det för dig? Ja, men Jesus är ju inte så vanlig. Alltså, och det är ju honom det handlar om allting. Va? Jag greps av honom. Man såg ju människor som på något sätt hade gått för. Men framförallt var det ju Bibeln. Mm. Och det här, jag tror att för mig så var det väldigt mycket. Jag har varit driven av sannings... liksom, ett sanningspatos. Alltså är det här på riktigt så är det på riktigt. Yes. Och, det är alltså samma som Mikael ungefär. Ja, men faktiskt, jag kan sympatisera med det. Och det gjorde väl att man orienterar sig också. Man läste, och det här tror jag ju. Och nu går jag all in. Och det gjorde väl att man hade radan på lite och man såg människor som hade tagit Jesus på allvar och som också såg det här i sina liv. Och liksom, det här vill jag höra mer. Och Gud ledde mig i kontakt med organisationen som jag idag får med och leda. Gå ut mission. Och jag kände igen, det här tror jag på. Det här läser jag. Så här ser jag att det borde vara. Och då hade Gud redan talat med mig. Jag hade fått bibelord som jag liksom inte förstod. Va? Om att vara ute i världen och sådär. Och det fanns liksom ingen rim och reson i det. Men det här att följa och liksom kasta sig ut och ta Jesus på allvar. Det gjorde att jag ganska snabbt bara hamnade i... Jag var ju hamnade i Pakistan. Och jag hade liksom fått ett tilltal om att och bara agera på vad helst Gud satt i min väg där. Och jag var inte alls beredd på att jag skulle... Jag skulle vara med och be och jag skulle dela något kort på seminarier där. Och så får jag utmaningen att predika på ett stort kvällsmöte. och jag tackar ja. Och springer in på mitt rum i panik sen. Och liksom bara be till Gud och säga att jag, vad har jag gjort? och samtidigt någonstans på insidan så hör jag den här rösten som säger liksom, följ mig. Och i desperation så jag säger, jag går inte härifrån. Jag går inte ut ur rummet förrän jag vet att samma saker kommer ske som jag har sett. Tack, därför att, och det var inte liksom för min egen del, utan jag bara kände sån desperation över att de människorna som kommer, som har ett behov och som behöver få möta Jesus, de måste få tag på dig. Och har de hört att du gör mirakler, så får du göra det genom mig också. så jag bad och Gud började tala och jag hade panik och skrev på ett block för att inte glömma, och naturligtvis glömde jag blocket på rummet när jag kom till. Men Gud, han glömde inte, utan han talade och där och då när jag står där och talar och frälsningsmiraklet är det största när det sker. Ja, och skaror kommer till tro på Jesus och får uppleva honom i sitt liv. Och sen fantastiska helande mirakel. Då hör jag liksom på något sätt en röst som säger, det här kommer du fortsätta att göra. Och när jag flyger hem, det minns jag så starkt, så blev... Mycket av det som var huvudkunskap någonstans tidigare, det blev väldigt mycket mer levande. Jag kommer ihåg, vi flyger in över gränsen liksom till Sverige och jag liksom ser Sverige igen och känner, nu är vi snart hemma. Så är det som att jag bara, och Jesus är densamme. Också i Sverige. Och där hade någonting ändrats. Jag började förvänta mig precis samma saker alltid i möten eller om jag mötte människor så det är ju väldigt mycket det här som Mikael utmanar oss på. Alltså, gå ut och gör det. Agera, börja någonstans. Börja där du är. Det är så bra. Alltså, jag har hört Karl-Erik Salberg, som ju var direktor och präst och direktor i Klara kyrka och verkligen fått se hela den församlingen förvandlas och
där de fått se mirakel, också fått nå ut till de onådda liksom i Stockholms gator och så se alltså människor bli frälsta. Mm. Och så bad de honom på någon konferens, men kan inte du liksom gå upp och berätta hur ska vi komma ut i vår församling? Hur ska vi komma igång med mission? Och vi vill också evangelisera. Hur ska vi göra? Ja, så går han upp på scenen vid podiet. Så ja, jag ska berätta och med dem att berätta om hur man kan nå ut och evangelisera och hur man kan se människor bli frälsta. Gå ut! Och så gick han ner. Ja, mycket bra. Jag gillar det. Vi gillar att gå ut. Så är det. Ja, ja precis. Och också er organisation är Gå ut-mission. Det är så bra, alltså, så bra. Var det du? Någon av er? Du? Det nämnde precis, Mikael, om att öva sig i det profetiska. Mm, just det. Vad menar du med det? Ja, alltså det profetiska, att höra Guds röst. Hur gör man? Det är en gåva som jag alltid har älskat och velat växa i. Paulus beskriver det i första Korinthierbrevet 14 om att det är någonting vi ska sträva ivrigt efter. Precis, precis. Mm. Och hur gör man då utrymme för det? Jo, vi ber förstås för att ta emot den profetiska gåvan, höra Guds röst. Men det är också viktigt att lyssna. Och lyssna med alla olika sinnen. Mm. För Gud älskar att tala till oss på olika sätt. Och beroende på vem man är så kan det finnas vissa sätt som Gud talar särskilt till en. Så för mig så har det varit mycket bilder som jag upplever att Gud talar till mig. Just det. Ibland så glömmer jag bort att ge honom det utrymmet. Mm. Utan att min bönestund, det liksom radar jag upp önskelistan och tackar honom för den han är och sen är det slut. Men det tror jag är väldigt viktigt att man lyssnar in och sen också att i församlingskontexten men även ute i evangelisationen att man övar sig i att lyssna in vad vill Gud säga till den här personen. Och nu ber vi för dig och nu ser vi om Gud talar. Mm. Och det behöver inte vara ett misslyckande eller att man har gjort något fel om man inte hör någonting en viss gång. Va? Men det ska inte få oss att sluta förvänta oss det. Och det är någonting som Gud vill använda oss i. Va? Mm. Det står att i de sista dagarna så ska han utgjuta sin ande över allt kött. Och söner och döttrar ska profetera. Så det är någonting som Gud vill upprätta en hel generation. Yes. I att förmedla hans ord och hans sanning till människor där de är. Mm. Bra. Så bra. Fantastiskt. Om man säger jag där hemma liksom, sitter och jag vill höra Guds röst eller kanske höra lite grann bara. Kan jag växa i detta? Ja. Ja, men han är ju där och han vill tala. Så Bibeln är ju väldigt tydlig. Så vi behöver ju inte gå till breven och när löftet liksom har redan, när apostlagärningarna löftet har blivit uppfyllt. Utan Jesus säger det liksom att mina får lyssnar och hör min röst. Och jag tror att det där sker väldigt naturligt för väldigt många troende. Utan att de egentligen helt kanske alltid förstår att det är det som sker. Kan man träna på detta? Det kan man absolut träna. Och jag tror att vi skulle må bra av att göra det kanske i lite mer organiserad form i våra församlingar. Hur tänker du då? Nej, men jag tror att vi skulle inbjuda till det, avsätta tid och hjälpa människor över, inte minst i vår tid och vår kultur där vi lever ganska stressat. Ja. Va? Och kanske behöver få lite hjälp att komma över den här idén om att jag ska producera någonting. Va? Jag gillar att du sätter i kontexten när vi ber och betjänar människor. För många gånger där så kan det bli lite krampaktigt. Va? Om vi inte ser någonting händer, om vi inte märker liksom Guds kraft på ett sånt där sätt så vi kan liksom checka av nu är det här, nu händer det och människor känner. Så kan vi kanske bli lite nervösa. Just det. Men att liksom hjälpa människor att bara slappna av i att Gud är Gud. Och han är här därför att han har sagt det och våga ta tid och öva. Och det tror jag att vi skulle kanske behöva
ha seminarier, ha träffar liksom utanför ordinarie liksom gudstjänsttid kanske. Och, och bara coacha, hjälpa människor. Mm. Jättebra, så bra. Vi tar en kort paus här. Men tack att ni delar. Och det är julafton alltså. Jag vill höra fler mirakler från er båda egentligen. Och jag ska fråga dig sen också, för det lovar jag Rickard att fråga dig om hur en scen blev stulen och vad som hände då. Det får vi höra sen. Yes. Men hörni, vi har ju en insamling till Moldavien, så kollar väl snart på lite mer om vad det innebär att du får möta de personerna och det området, det som vi jobbar här i. För att veta vad det handlar om. Det är helt nytt för oss här på Vision Sverige. Och det här arbetet, det är långsiktigt och det har varit det. Vi hakar på vår moderkanal Vision Norges arbete. De har varit där i 16 år och till och med, kanalen är 16 år gammal. Men de som har jobbat och startat kanalen har varit där i 20 år. Så att det här är ett gammalt och inte avdankat, men det är väldigt fräscht. Men det har varit där länge. Och det har liksom sett frukt. Många har blivit frälsta, många har blivit förvandlade och många människor har fått sina liv liksom upplyfta bara. Så det är någonting som vi vill stötta och det är också ett grundpelare i vårt hjärta för Vision Sverige. Att också vara en kanal som får sträcka ut en hjälpande hand med konkret fysisk hjälp. Så vi ska kolla på ett inslag alldeles snart. Jag vill också bara säga innan det att du kan också skriva dina bönämnen såklart. Eller om du har frågor så har vi, nu försvann den, där. Facebook har vi där. Jag och vi finns med på Facebook här. Vi är på Facebook Live så flera av er kollar här redan. Och en del skriver in och har du bönämnen eller frågor. Skriv in där på Facebook. Kanske sitter i TVn hemma. Ta fram telefonen, fippla fram den. Gå in på din Facebook. Och sen så hittar du TV Vision Sverige. Och där dyker den här sändningen upp. Samma sändning hemma på TVn. Samma sändning. Och här kan du kommentera, följa med, likea. Dela med dina vänner ifall du vill dela. Det här är så bra. Det här är värt att dela. Så dela på Facebook, överallt och alla. Så att alla får se och höra om dokumenterade mirakel på Gud gör idag. Och vill ha förbön, skriv in. För vi, ska vi be idag? Amen. Oh, vi ska be ikväll. Så skriv dina bönämnen. Eller om du vill smsa in och så får jag in dem på den andra iPaden här. Så du kan också smsa in dina bönämnen. Eller ringa in, för vi har telefonslussen öppen. Men nu ska vi kolla på hur det ser ut i Moldavien och vad vi gör där. Så du får lära känna det här arbetet som vi vill börja samla in pengar till också från Vision Sveriges sida. Så kolla på detta. Ja, står vi här igen. Och, så där är någonting konkret också i hur det ser ut där nere. Moldavien är ett av Europas fattigaste länder. Och per capita så är det faktiskt Europas fattigaste land. Nu har jag Hans Johansson med mig här också. Jansson. Ja, förlåt, Jansson. Välkommen hit. Tack. Är allt bra med dig? Absolut. Härligt. Det är bra i varje fall. Ja, det är bra. Pastor, föreståndare. När du klev ner från det, hur var det? I Kungsportskyrkan? Jag är fortfarande föreståndare fram till höstterminen. Så var det. Jag har varit 15 år då och känner att det är dags för någon annan att ta över den funktionen. Jag tror att det är lite andra saker jag ska göra framöver som känns väldigt spännande. Just det, så du tänker inte dra ner på tempot direkt? Nej. Väldigt spännande. Bara kort här, när ni ser här i Moldavien, har ni varit där nere? Mm, jag har varit i Moldavien. Ja, vill du berätta? För jag har ju inte varit där själv. Det är så att vi har en bibelskola i Rumänien i Constanza som vi är med och stöttar. Som utbildar människor för mission i muslimvärlden. Och sen så har vi en vänförsamling i Moldavien, i en plats som heter Chadilunga som ligger lite längre söderut i Moldavien. Så jag var på en resa dit för ett antal år sedan tillsammans med Ingmar Martinsson som ju var en riktig legend inom missionsvärlden. Det var hans sista resa han gjorde utanför Sverige och jag fick vara tillsammans med honom och då det var ett sånt där dyrbart tillfälle att få vara med honom. Han var just alltså så aktad i Östeuropa. Wow.
Moldavien är ju, som du säger, ett otroligt fattigt land. Alltså jag trodde inte jag skulle möta något sånt i Europa. Det är så. Du har chockad, eller? Ja, det blev jag faktiskt. På vilket sätt? Stora odlingsarealer. Och där ser man då människor. Alltså det var fält så långt ögat nådde. Och där går människor med handredskap och jobbar. Okej. Okay. Det trodde jag inte jag skulle hitta i Europa. Man införde maskiner på 1910-talet och 20-talet egentligen. Mm. Mm. Så det är otroligt stora behov där. Så att allt som vi kan göra för att stötta Moldavien, det är bra. Det är positivt. Okay. Wow. Så fortsätt att ge. Yes. Amen. Men så du, men du har ju gjort mycket, men nu sist så har du varit föreståndare och är föreståndare i Kungsportskyrkan. Ja. I Huskvarna. Där har någonting spännande som heter Rum för helande. Mm. Vill du förklara vad det är för någonting? Jag kan berätta lite om församlingen och så kommer vi dit. Ja, men gör det. Det var ju mycket på gång där. Ja, församlingen grundades 1956, 23 personer som startade en församling. Det är ganska sent egentligen, om man tänker på alla andra gamla församlingar. Ja, det var en församling som kom att tillhöra ett samfund som då hette Helgelseförbundet, som nu är en del av Evangeliska Frikyrkan. Mm. Och Helgelseförbundet var inte jättepå att starta nya församlingar faktiskt i början, utan mycket var att man skickade evangelister till olika platser och man hade möteserier. Så att det skedde också tidigare i Huskvarna, och bland annat så grundades Pingstförsamlingen i Huskvarna utifrån en väckelseserie som några evangelister från HF hade haft. Och sen startades då Pingstförsamlingen i Jönköping utifrån Pingst i Huskvarna. Så att det är lite intressant att ha den historiken. Vad intressant resa. 1956 startade vår församling då. Just det. Hade ingen egen kyrka de första tre åren, hyrde lokal. Ja. Första gåvan till församlingen, brukar jag säga, den bestod av 100 spänn och 2 kollektboxar. Och det intressanta är att allt det där som vi är och har som församling idag kommer ursprungligen ur 100 spänn och 2 kollektboxar. Precis som det där lilla fröet ger upphov till det där stora trädet. Mm. Så allting börjar i det lilla. Man ska aldrig förakta den ringa begynnelsens dag. 100 spänn och 2 kollektboxar. Precis. Efter 3 år så byggde församlingen sin första kyrka. Byggde till den 81-82 någonstans. Och då hette ni? Då hette den Smyrnaförsamlingen. Smyrnaförsamlingen. Sen så fick man möjlighet att köpa en stålpress som Huskvarna stålpress som blev till salu i november 99. Mm. Och en lokal med drygt 7000 kvadratmeter, så en stor lokal. Mm. Församlingen var nog någonstans 350-400 när man tog beslutet att köpa in den här. Då är det en stor satsning. Ja, många trodde att man tog sig vatten över huvudet. Ja. Men det har gått bra. Och det är väldigt mycket som har skapats på den där platsen, vuxit fram. Men ni har ju, det är en rik församling, alltså hur den bara når ut med i samhället. Och Vi är ju en församling som jobbar med det som de flesta församlingar gör. Vi har gudstjänster, vi har smågrupper, vi har barn- och ungdomsverksamhet, vi har alfagrupper och allt möjligt sånt. Va? Mm. Sen har vi också satsat på att göra saker för att betjäna samhället på olika sätt. Vi har en förskola, vi har en second hand butik, vi har konferensverksamhet, restaurang- och kaféverksamhet. Mm. Vi har en stor friskvårdsverksamhet där ungefär 1500 går och tränar hos oss, aktiva kort idag. Det är jättemycket folk alltså. Precis, så att det är jättespännande, och sen inom friskvården har vi också en del projekt där vi jobbar med överviktiga barn. Det är ett jättestort behov att inte minst höja deras självkänsla. Mm. Vi jobbar med integrationsprojekt och långtidssjukskrivna. Har också en del samarbete då med skolsköterskorna och landstinget i det här. Så att det remitteras till oss för friskvård på recept som man kan få idag. Fantastiskt. Sen har vi också gjort en del för de äldre. Vi byggde ett trygghetsboende. Som du har i det huset eller? Nej.
Det ligger ungefär 500 meter från, ja, från kyrkan. Så det är 43 lägenheter då. Ja. Hyresrätter eller bostadsrätter, mm, för människor som är 70 plus. Mm. Och då har vi ungefär 250 kvadratmeter gemensamhetsutrymmen. Just det. För att ingen ska behöva vara ensam. Mm. Ensamhet, wow, är ett jättestort problem i vårt samhälle. Ja. Inte minst i den äldre generationen. Just. Just. England inrättade en ensamhetsminister som första, mm, land i världen. Och, mm, ensamhetsministern säger att ensamhet är ett gigantiskt problem. Mm. Och Sverige är också ett av världens, eller om inte världens mest individualistiska, exakt, land. Så jag tror ensamheten är ännu större i Sverige. Det är long time, jag har varit där länge. Sen har vi startat hemtjänst också på, utifrån en kristen värdegrund. Fantastiskt. Så vi gör en massa olika saker. Men en grej då som, ja, som är kul, som min fru startade upp här för några år sedan. Det är någonting som vi kallar för rum för helande. Ja. För att knyta an till det som vi har pratat om här, precis, tidigare. Om. Rum för helande och profetisk, ja, betjäning kallar vi det. Vi ber ju alltid för människor i våra gudstjänster. Mm. Och vi ser att, mm, Gud rör vid människor där. Mm. Men vi har känt i många år att, mm, det blir ganska kort där. Man ber korta, ja, böner, lite kanske, stökig miljö. Ja. Ganska hög sång, ja, som gör att man inte alltid hör så bra. Mm. Vissa behöver ju lite mer för vissa säsonger i livet. Precis. Så vi har länge pratat om att vi skulle vilja ha någon slags förbönstjänst, mm, där man får... Man får boka tid för att få, mm, förbön, precis som du kan boka tid hos en massör, mm, eller något, mm, annat. Ja. Vi fick inte till det här, det var ingen som riktigt tog tag, mm, i det. Men så var det så att min fru, hon startade upp hemtjänsten, mm, i vår församling. Mm. Och jobbade för hårt. Mm. Fick dra i handbromsen. Mm. Och när hon då fick... göra ett avbrott, mm, så längtar hon så efter Gud. Mm. Hon hade jobbat. Wow. Hon sa, jag bad varenda dag, men det var för verksamheten. Och jag längtade efter den här personliga relationen med, yes, Gud. Så vi åkte och köpte en fåtölj första dagen hon var sjukskriven. Där satt hon sig och lyssnade på undervisning, lovsång, mm, läsa böcker, läsa Bibeln, umgås med Gud. Mm. Och då fick hon tag på ett material som heter Rum för helande som används, okay, i många sammanhang i världen. På svenska då? Eller var det på... Nej, det var på engelska då. Och hon översatte till svenska för sin, ja, egen del. Ja. För hon kände att det här var så bra. Ja. Och när hon hade gjort det så kände hon att det här måste ju fler få, mm, del av. Så hon började dela det i församlingen, mm, och ganska många var intresserade av att ta del av, mm, det här. Och så har vi startat upp då det här som vi kallar för Rum för helande, profetisk, mm, betjäning. Mm. En gång i månaden har vi det parallellt med, mm, en worship night som vi, just, har. Det. Och då får man teckna sig, mm, för förbön. Man får 20-30 minuters, yes, förbön, wow, mm, av ett team på tre personer som har förberett sig, som har, yep, bett innan, sökt Gud, mm, fått bilder, bibelord, tilltal. Mm. Och så betjänar vi människor. Mm. Och det här har varit fantastiskt. Det är väldigt starkt. Inte minst att se det som händer, mm, i de människor som är med och betjänar. Ja. Det har, precis, nästan varit det mest roliga. Du säger det som julafton ikväll. Ja. För de är det julafton de här kvällarna. De är som små lyckliga, visst, barn på julafton. Tack, Jesus. Efter de här kvällarna. För de märker... Gud använder, ja, mig. Bilder som man får, ord man får. Mm. Det är så rakt in i de här, mm, människornas situation. Ja, att få ge ut det är fantastiskt. Att få se hur jag blir använd. Det är ju bäst i det helande också. Bara så här, hej, jag kan ju. Precis. Jag ska inte bara tala illa om dem. Eller, det gör, alltså, ibland behöver man hjälp. Men det finns också någonting som är så helande och kraftgivande. Att få se, hej, jag är ju använd. Mm. Alltså, ibland kanske jag kommer in för förbön. Och egentligen har jag bara kastat allt självförtroende. Och får komma ut i tjänst kan jag bara lyfta mig. Och så blir de andra grejerna väldigt små plötsligt. Mm. Att som liksom som, vad är det, Genesarets sjö gav ut. Tog in och gav ut och Jordan, eller vad det, Döda havet, tog bara in. Mm. Att få ge ut det är fantastiskt också. Så viktigt. Men sen helande rum, eller ja, rum för helande. Mm. Så starkt. Men kan fler församlingar få ta del av detta? Absolut. Vi har redan varit i någon församling. Är det stor grej att dra igång? Eller hur?
Alltså, vi var i en pingstförsamling här uppe i Stockholm ganska nyligen, Karin och jag. De var på gång med någonting sånt här. Så de bad oss komma, och framförallt min fru då, för det mesta hon som har jobbat med det. Så vi hade en dialog, predikan på förmiddagen, om att ge rum för helande. Och sen så berättade hon för församlingen där om hur vi har gjort. Och sen har de startat upp ett arbete, inte exakt som vi, för jag tror varje församling har sitt eget fingeravtryck, precis som vi människor har. Vi ska inte bara kopiera, men vi kan inspireras av andra. Och för ett tag sedan så ringde de, de hade haft sin första kväll. Wow. Och de var jättelyckliga, för de sa att det här var fantastiskt. Oh, gott att höra. Så vi, och det är många församlingar som har visat intresse, så vi vill gärna ge det här vidare, det här verktyget. Så. Rum för helande och profetisk betjäning. Yes. Ja, så bra. Vi tar, hopps, hej ho. Vi tar kort break här. Vi ska höra igen på ett inslag från Moldavien. Så titta på detta och lär känna det landet som vi ikväll också vill samla in pengar till och ge till. Och det som vi ger till idag, det är ett äldreboende som, jag tror att det är att de har 66 stycken platser, men de behöver öka med egentligen jättemånga till. Men vi tar spjärn nu för att kunna öka till med 100 till nya platser, för människor har behov att få komma in på det. Och sen också en kristen skola och barnen där. Så titta på detta, så vi är snart tillbaka. Yes, det här är det som pengarna går till. Behoven är stora och det behöver byggas ut ytterligare. Så var med och ge till det. Och så säger du kan skriva in dina böner. Vi har inte börjat be ännu, men vi kommer till att be. Här har jag Facebook, så jag ser allt som ni skriver in här. Bönerna har kommit in en del, inte så jättemycket ikväll faktiskt, men ni kan skriva in. Även smsa in eller ringa in. Och likadant om du vill ge en gåva till Moldavien som det går till ikväll. Då kan du swisha in, det kommer nummer här, du kan vipsa in. Du kan skicka sms om du vill ge med kort, vill säga. Skicka sms, skriv Moldavien, så får du all information och de grejerna som kommer när du kommer på en länk. Eller så kan du också ringa in till 08-677-7676. Telefonslussen är öppen hela kvällen, så du kan också ringa och få prata med någon och ställa frågor. Har du frågor också till mina gäster här ikväll, så skriv det. Så var med på Facebook och också gå in och dela. Men här har vi Marcus Ringbäck som skriver, heja Hans Jansson! Det är en av våra medlemmar som reser mycket i missionssammanhang. Har varit mycket i Östeuropa och nyligen var han i Indien. Wow. Hade med sig en kille från Syrien som har kommit till tro i vår församling. Amen. Som själv säger att han var muslimsk missionär när han kom till Sverige. Wow. Började träna på vårt gym. Visste nog inte att det var en kyrka. I kontakt med några kristna, var väldigt negativ till en kristna tron från första början. Men långsamt så började en resa där han hade en dröm där Jesus uppenbarade sig i drömmen. Det är ofta så. Yes. Och den ledde till att han började läsa Bibeln från pärm till pärm, fast han fortfarande inte var kristen. Tack, Jesus. Och så småningom blev han kristen och nu har han och Marcus varit ute i Indien och sett fantastiska Underbart. Saker. Han berättade här om söndagen när vi träffade honom, den här killen, att en kväll så hade han fått be med tre personer som var döva som fick sin hörsel. Mm. Och det är klart att det är omvälvande för en före detta muslimsk missionär. Ja. Oh. Wow. Men jag älskar mirakler alltså. Jag älsker mirakler. Och ni har sett en del mirakler i en församling också, har ni gjort. Mm. Det är inte bara det där. Mm. Är det någonting annat som ni har sett? Någon mirakel? Alltså en häftig grej som hände 2016 i april var så att jag åkte över till Los Angeles för att vara med på en bön, en dag med bön och tillbedjan på Olympiastadion. En böneledare, så att Lou Engel, hade hyrt Olympiastadion på 110-årsdagen av andeutgjutelse på Azusa Street. Azusa Now hette den då? Yes. Så du var där alltså? Ja, jag var där. Det var en fantastisk. Följde den på YouTube? Och när jag kom hem så skulle jag predika på söndagen och jag kände jag var tvungen att säga något. Ja.
Så jag visade klipp istället för att försöka beskriva något av vad jag hade varit med om. Så jag visade ett kort videoklipp. Och när vi gjorde det så kände vi verkligen att nu kommer Guds ande här. Så vi bjöd in till förbön och då kommer en av församlingsledarna fram och säger, du, jag upplever att Gud säger att han vill hela någon som har vattenskalle. Jag vet knappt vad det är, så han, kan jag säga det här? Och jag sa, shoot. Sen gick fram och delade och då står det en kvinna redan framme i böneplatsen som säger till sin förbedjare, hör du han beskriver mig nu? Wow. Född med vattenskalle och hade med åren utvecklat väldigt svåra kramper. Så hon hade dagliga kramper, hade tillsyn av hemtjänsten 3 gånger om dagen. Wow. Vi ber en enkel bön i Jesu namn och man kunde fysiskt se hur Guds ande bara landade i den där bräckliga kroppen. Oh, Jesus. Från den stunden, det var i april 2016, så har hon inte haft en enda kramp. Hon har försökt provocera fram kramp. Hon har ställt sig och tittat in i ljusrör och så här. Starkt ljus utlöste alltid kramp. Just det. Hon får inga kramper. Hon kunde säga upp hemtjänsten efter att ha haft tillsyn 3 gånger om dagen. Och klara sig själv. Det var fantastiskt att se. Halleluja. Så det är ett sånt där under som vi har sett. Men det är klart som ute på missionsfältet, det har vi inte sett. Men Jonas, alltså, det är så häftigt att höra. Ja. Men Jonas, varför gör Jesus mirakler? Han älskar. Vad har han för syfte för med det? Ja, men han älskar ju. Han älskar oss. Han älskar människor. Ja. Och det är ju ett uttryck för Guds godhet. Det är ju det, liksom, det första. Just. Det är så gott. Men sen är det ju mirakler. Ett andra uttryck som är vanligt förekommande i Bibeln är ju under och tecken. Och det är klart att för många människor som får Jesus presenterad för sig för första gången, så blir ju liksom Guds kärlek och Guds kraft liksom förklarat på detta liksom dramatiska sätt som det ibland blir. Det blir ju ett tecken för dem. Och vi pratade ju om det tidigare med Mikael om boken, alltså när miraklerna blir förklarade och det liksom på något sätt Gud förklarar sig själv. Han visar, här är jag. Ibland blir ju människor, man får ju lite konstiga reaktioner. Vi är ju vana vid att människor oftast blir glada när det sker ett mirakel, när människor blir helade. Va? Men ni var ju inne på det lite i samtalet tidigare att en del vill ju inte. Alltså det spelar liksom ingen roll. Man kan säga att om ni bara kan bevisa eller ni kan visa att det här sker så då kan vi tro. Men ibland sitter problemet någon annanstans egentligen. Men om man bestämt sig för att det inte kan ske eller att Gud inte existerar så kommer man ju försöka värja sig i alla fall. Och jag hade faktiskt, det har hänt många gånger, men vid ett tillfälle, vi pratade om döva som hör. Jag var på ett läger och bad för människor. Guds ande kom så otroligt starkt. Det var nästan absurt det som skedde. Va? För vi hade en frivillig bönestund efter vi hade undervisat. Och ingen ville gå. Alla ville vara kvar. Och Gud bara helade en efter en efter en. Så att jag fick höra efteråt. Det var väl kanske inte helt positivt. Va? Men det var ett antal killar som de var så desperata efter att också få uppleva något. Så de gick ut och sparkade varandra på benen. Va? För att de skulle få liksom uppleva om Gud tog bort smärta. Ja, men för det var sån hunger. Men då var det en tjej som hon kommer fram och vill ha förbön. Va? Och Gud öppnar hennes öra. Och läkaren har sagt att du kommer aldrig att höra på det här örat. Och hon blir helt chockad. Va? Och det är ju stort jubel och stor glädje. Och sådär, va? Men efteråt får jag reda på att hon blev rasande. Det är sant. Och för mig, det var första gången jag hade varit med om det då. Det är ganska många år sedan nu. Och den här reaktionen, den kan också komma. För någonstans så trillade ju poletten ner där. Va? Om det här nu hände som ett resultat av vi fick höra från Bibeln. Det här är Bibelns Jesus. Sånt här gör han och vi bad. Och så skedde det och jag kände att någon var där och gjorde detta. Då betyder det ju att han finns. Ja. Och det vill jag inte. För då får det ju konsekvenser i mitt liv. Och det var lite lustig och märklig reaktion. Men den
det kan ju hända, för då finns ju han där. Då är han ju där. Mm. Då är ingen diskussion på något sätt. Då är Jesus där framför mig på något sätt. Då blir det tecken, va? Så det är klart, ibland är det ju det. Orsaken till att det sker. Gud vill visa. Men jag har aldrig hört någonting sånt förut, alltså. Ja, jag har varit med om det ganska många gånger faktiskt. Ja. Det är en konfrontation, då måste de... Ja, visst. Men mänskligt. Wow. Man kanske ska säga så här också. Det är fantastiskt kul det här. Och lyssna till alla berättelser och så. Och jag tror att Mikas bok är ju jättebra att den kommer. Jag rekommenderar verkligen människor att köpa den. Och ge bort den, inte minst. Till människor som kanske inte har en personlig tro på Jesus än. Verkligen. Och jag tror att vi behöver lyfta de här vittnesbörden. Mm. Det inspirerar. Varje gång man hör om ett vittnesbörd som har skett så händer det någonting i oss. Det taggar oss. Det väcker den här längtan efter mer. Visst. Samtidigt så tror jag det är viktigt att säga att det kan ju låta nu som att alla vi ber för blir helade. Mm. Och jag tror det är viktigt att säga det, att så är det ju inte, åtminstone inte när vi ber för människor i Sverige. Mm. Det är ju en frustration många gånger att vi inte ser mer. Mm. Vi längtar efter att se mer. Vi ser det ske nu och då. Och det lyfter oss och det inspirerar oss att fortsätta sträcka oss efter mer. Men det är också en frustration i det här. Mm. Varför sker det ibland och varför sker det inte? Jag har bett för människor där jag verkligen trodde att det skulle ske och det skedde inte. Och jag har bett ibland med ganska lite tro. Om jag ska försöka analysera min egen tro, vilket jag tror är svårt. Mm. Därför att jag brukar säga att försöka undersöka om man har tro eller inte. Det är ungefär som att vända ögonen ut och in för att se om man ser. Det är väldigt svårt att analysera om man har tro eller inte. Men jag tror det är viktigt att säga till människor, för det kan vara lätt annars att det väcker misströstan. Människor har bett kanske för många och inte sett någonting. Och så tänker man, det här är ingenting för mig. Jag tänker på John Wimber, en förkunnare som har betytt väldigt mycket för mig, hans undervisning. Mm. Han bad i flera månader innan han såg den första människan helad. Han var rent av rätt arg också innan det verkligen bröt igenom. Visst var det så att han bad för en, han tog upp folk på scenen, va? Om man minns det här rätt. Och bad. Och han gjorde det om och om igen. Och så händer det inte, och så händer det inte. Till slut så bara, när han gör det en gång igen, så bryter han bara ihop och säger, Gud, vad är det här för någonting? Och där någonstans så bryter det igenom. Och hela hans tjänst har ju också bestått i att inte bara en person som på scenen som är ute och ber, utan han börjar ju förlösa helanden och säga, ni kan det, och ni kan det, och du kan det, och du kan det. Och förlösa helandens gåva över människor. Och det tror jag är så viktigt, alltså, att det inte bara blir några få som fungerar. Mm. Gud vill använda hela sitt folk, alltså alla Guds barn. Vi kan ha olika starka gåvor på det här området. Vissa människor har en specifik gåva när det gäller helande. Men absolut. Alla kristna kan be och se människor bli helade. Yes. Amen. Amen. Och det här behöver vi uppmuntra till. Men också hjälpa människor att gå igenom den där perioden när inget verkar hända. Mm. När vi ber och människor blir sämre. Mm. Visst. För att det händer ju också. Mm. Så att vi inte ger upp i det, och att vi inte ger en för enkel bild av det. För det är inte vi som helar, det är Gud som helar. Ja, vi styr inte över det. Men vår erfarenhet är, ju fler vi ber för, ju fler ser vi blir. Vi ger inte upp heller. Exakt. Vi behåller, och när det sker någonting som inte vi ville skulle ske, så tappar vi inte. Vi sätter inte vår tro efter erfarenheter, utan vi sätter den efter ordet. Amen. Och det är viktigt. Alltså jag har sett jättemycket misslyckanden i min familj, där både mina föräldrar har dött jättetidigt. Och det var inte så kul. Men jag har sett massor av helande och tänker fortfarande predika om det. Och be för sjuka, och jag ser människor bli friska. Och så att vi tar inte ordet efter våra erfarenheter, utan vi tar våra erfarenheter efter ordet. Eller hur, nu snurrar jag till det, tror jag. Men jag tror alla förstår vad jag menar i alla fall. Guds ord, det är grunden. Det är det som är grunden. Yes. Det är det som består, och det som vi lever på.
hellre detta än någonting annat. Mm. Vi tar en kort paus, men sen Jonas, så vill jag höra om den här scenen alltså. Men vi ska hålla på en låtsång nu och också vara med sändningen går till Moldavien som vi har den här veckan. Det kommer information här på tvn hur du kan vara med och ge och stötta det. Och sen svar tillbaka och jag ska klämma Jonas på lite stories från missionsfältet. För det vill i alla fall jag höra, så häng kvar. Jag sitter tillbaka här igen och jag har Jonas Andersson med mig och Hans Jansson. Hans Jansson från Kungsporten, församlingen Kungsporten i... Nej, Kungsportkyrkan. Kungsportkyrkan, ja. Så är det. Rätt ska vara rätt. Byggnaden heter Kungsporten, men kyrkan heter Kungsportkyrkan. I Huskvarna och så Jonas Andersson från Gå ut mission. Rickard Lundgren från Gå ut mission sa ju åt mig häromdagen att fråga dig om hur det var, vad som hände när en scen blev stulen i Benin. Ja, det hände väldigt mycket den veckan. Det var en våldsam andlig kamp. Ja. Otroligt märkliga saker som jag inte hade varit med om tidigare. Benin ligger i Afrika, va? Ligger i Afrika. Det är Vodons vagga, brukar man säga. Alltså det man håller på med, det är mycket mörker. Alltså. Det är mycket saker som det skulle vara svårt att beskriva bara sådär enkelt och snabbt. Va? De flesta svenskar skulle ju uppfatta det som bara svammel från någon science fiction-film. Ny bok på gång alltså. Ja, men det går att skriva mycket böcker om det. Va? Men ja. Det finns ju en andlig verklighet där det också sker saker av mörk natur. Mm. Och det var mycket sådana konfrontationer, det var mycket märkliga saker som hände. Men och bland annat så hade jag, de hade skickat med mig ett säkerhetsteam. Då. Det fick jag reda på när vi var på väg dit, att du måste ha eskort. Just det. För det är hög rånmordsrisk här. Det. Och det sa de när vi var i bilen på väg ut där. Då, där jag hej, välkommen! Ja. Och då sa de att vi var tvungna att betala så du har en polisstyrka med dig här. Då. Och när vi kom dit så försvann de. De var spårlöst borta. De var rädda. De var rädda själva. Alltså, de gick iväg och gömde sig i buskarna där. Och när vi hade möte såg jag aldrig till dem. Och jag liksom försökte få kontakt med dem, men det var som att de var rädda för mig också. Va? Det skedde ju liksom ganska spektakulära grejer och mycket mirakler, väldigt mycket helande mirakler. Men de höll sig på avstånd. Jag försöker ju få kontakt, va? Jag inser att det här gänget, den här polisstyrkan, för det var något märkligt, va? med deras bil och deras uniformer och allting. Och då förklarar de för mig att vi har frågat, vad är de här för några egentligen? De ska skydda mig här och de bara springer iväg. Då sa de, egentligen skulle vi ha två stycken. De ville att vi skulle betala för två styrkor, två olika polisstyrkor. För det är två polisstyrkor här i landet. Vad är det för skillnad på dem? Jo, de ena de jagar liksom tjuvar och så. Och de andra släcker bränder. Jaha, vilken är det vi har? Ja, det är de som släcker bränder. Ja, så det är brandkåren jag har alltså, som ska skydda mig ifall det är någon som försöker och göra någonting här. Så det var ju därför de var ju livrädda själva, va? Och blivit utkommenderade på detta. De skulle liksom jaga folk eller skydda mig från rånmördare med brandslangar. Jag vet inte vad det var de hade tänkt. Så de var ju på avstånd, men de var lite rädda för mig också. Men så sker detta då, från en dag till en annan, och vi har ju vakter på kvällen och sådär, och vi är fullt med folk där. Så när vi kommer dit så är scenen spårlöst borta. Alltså hela scenen, ner till minsta planka och spik, allt är borta. Ja, så vad var det för typ av scen? Ja, det var ju liksom, den var ju uppsnickrad, var en ganska stor scen som var med stor ram och mycket plankor. Och så här, det hade tagit ganska lång tid att bygga den här scenen. Men den är alltså spårlöst borta, nedmonterad och bortforslad, och ingen har naturligtvis sett någonting. Väldigt, väldigt märklig. Omärkligt. Ja. Så vad gjorde ni? Ja, det som sker, det är ju att den här polisstyrkan då, de får någonstans fram en gammal skolbänk. En trasig skolbänk med tre ben som de ställer dit. Och efter ett tag inser jag att jag ska stå på den och predika ikväll.
Och innan mötet började så går jag och jag bara känner så här, nu får det, alltså, nu får det vara nog med det här. Jag vet att de är på plats och det här är ju inte klokt. Och är det de som ska leta efter tjuvarna också, så behöver de ju hjälp här av Guds ande om det ska hända någonting här. Så, och jag vill ha kontakt. Så att jag hittade ett ställe lite vid sidan om. För det jag hade sett var att för varje kväll så kom de lite närmare ändå. De blev liksom gripna. Ja, brandmän. De blev gripna. De såg ju, så de kom lite närmare. Ja. Så jag bad att få ett möte med dem och med polischefen som var med där. Och så slår det ju mig att det är ju, de är ju där i ämbetet, va? Så att de kommer ju aldrig helt utagera på det som Gud gör kanske. För jag anar det. Så Gud drar i de här och de måste få en möjlighet att liksom utanför folkets blickar och utanför tjänsten få göra ett eget möte med Jesus. Mm. Så jag får till mig och predikar utifrån från när Jesus möter centurionen. Just det. Jag tänker, jag försöker liksom kontextualisera där och översätta lite. Det här är liksom en polischef, va? Det här är en polisman och han hade liksom befäl. Och jag ser liksom att polischefen stramar upp sig. Och jag delar evangeliet väldigt kort och enkelt med honom. Och så gör jag en enkel inbjudan. Och du vet, de bara ställer sig upp allihopa som en man i givakt. Och så tar de ett steg fram. Tillsammans och bara gensvara, så får jag leda dem till frälsning, hela gänget där. I vakt. Ja, det var väldigt komiskt, men det var vackert. Va? Det var väldigt vackert. Och därefter, då var de med. Då var de med på mötet. Så den kvällen så stod de i ring runt mig så här. Och bara såg till. För jag stod ju och balanserade på den här skolbänken och predikade. Och de stod liksom precis runt mig och såg till att jag inte skulle ramla ner där. Och då var liksom väldigt nära. Scenen, den vet jag inte var den tog vägen. Men Jesus, han fick möta med människor. Men du fick predikan från kungligheter här också? Ja, det skedde också precis i ett av de här mötena. Så får jag ett brev, va? Precis innan mötet ska börja så räcks ett brev till mig. Det var på franska, så jag hittade någon som kunde översätta till mig. Till ers excellens stod det. Det var aldrig fått ett så fint brev. Så jag tänkte, det här måste vi läsa nu. Liksom. Det här är, precis, jag är ju son av en kung, så jag tar det. Det är nog till mig. Och då var det kungen i hela det området då, som skrev. Och han sa, jag har inte möjlighet att komma till mötena. Och så hade han en lista på 9 olika sjukdomar som han hade. Han var halvsidigt paralyserad och han hade liksom, det var det ena efter det andra. Så jag har inte möjlighet att komma till mötena, men jag har hört för ibland fungerar ljudanläggningen och jag vrålar på där och naturligtvis ryktena gick om vad Jesus gjorde. Så jag har hört i min hydda att Jesus är i byn. Och jag skulle så vilja det här är en kung som bor i en hydda då? Alltså det liksom, ja, alltså det här är ju liksom lokala hövdingar och kungar, så här, för det är ju olika, det är ju massa olika folk, va? Så han hade ett stort område som han styrde över, men då han bor ju som de andra, han lite större hydda, lite mer mark och sådär, va? Så jag säger det, vi har ett brassband som spelar. Det var en otroligt spännande upplevelse. Alla spelar olika sånger, i vart fall så det låter för mig. Jag har spelat själv i brassband, så där. Jag kunde aldrig urskilja riktigt vad det var för låt. Utom en, det var 2 stycken personer som spelade When the Saints Go Marching In hela tiden, oavsett vad de andra spelade. Det var otroligt, men alla älskade det och det var dans och glädje och sådär. Så jag sa, ta den igen. Just det. För jag måste iväg en liten stund. Och så åkte vi iväg och jag blev ledd till kungens hydda och möter honom. Och jag ser ju han får hjälp ut där. Han stödjer sig på sin käpp. Och jag ser ju hela handen och armen är ju liksom hänger så här. Och han hänger på käppen. Och jag förklarar för honom att vi ska alldeles snart börja mötet. Och vi har inte så mycket tid. Men tror du att Jesus kan bota dig? Har du förstått vad det är som kan ske och vem det är som gör det, så ska vi be. Och han säger, ja, jag tror detta, jag har hört och jag förstår. Och nu. Så då ber vi en kort bön. Och medan jag ber så ser jag liksom fingrarna rätas ut och armen går ner. Och han liksom bara räta på sig och helt plötsligt så står han utan att stödja på käppen. Och efter en kort bön så frågar jag honom, hur känns det nu? Och då säger han så underbart, och det är liksom det närmaste jag kommer översättningen då. Jag känner mig förfriskad från topp till tå. Wow. Och då sa jag, tack Jesus. Nu har du ingen orsak att inte komma på mötet. Välkommen, nu måste vi åka. Och så åkte vi dit och
jag ville ju följa upp det här naturligtvis, så dagen efter åkte vi dit. Så han kom inte på det kvällsmötet, men jag kom dit dagen efter och såg lite mer och skulle besöka honom. Då var han inte hemma och då får vi höra från grannarna att nej, han är inte här längre. Han springer runt i alla byar nu och berättar att Jesus har gjort det här. Så sista kvällen kom han och hans drottning och hon blev helad och hon ger sitt liv till Jesus. Och bychefen i den här byn som själv, han hade inte avgjort sig själv. Han var fortfarande muslim, men han sa om Jesus ska vara kvar här i våran by. Då ska han bo hemma hos oss. Så den första kyrkan som startades där bara dagen efter, den startades i bychefens hem. Och utifrån de mötena där så startades det församlingar. Liksom ett pärd bara spred sig som en löpeld där runt i skogarna. Jag tror bara efter några veckor så var det 6-7 nya församlingar startade och sen bara fortsatte det. Så Gud är god. Alltså så. Visst blir man sugen på att åka med ut någon gång. Ja, men vi följer med. Ja, men ni är varmt välkomna. Vi ställer in nästa vecka här på mig. Jag följer med. Jag ska ta en kort break här bara. Så lyssna på detta. Och vi har ju den här veckan också där vi ger gåvor till Moldavien och står med av vad som händer där. Så kolla på detta. Vi har också varje, jag vet inte om det här är på julen som vi ska kolla på nu, men oavsett det så är det så att kring jul så ger Vision Norge också faktiskt nu till den här julen kommer Vision Sverige för första gången också vara med att ge ut paket till människor som behöver det där nere. Så kolla på detta. Så det som vi ser här också, det är ju hur människor både får ta emot kärlek och konkreta fysiska kärlekshandlingar. Det som de behöver, du ser här på bilderna vad de verkligen behöver. Och de får också ta emot Jesus och lära känna hans frälsning, hans andeskraft, men också hans kärlek som driver människor som dig och mig att sträcka ut en hand och välsigna och ge till dem som faktiskt inte har så mycket som du och jag har. Så var med ikväll verkligen och ge. Jonas, jag och Hans, vi blir helt saliga att höra på alla dessa vittnesbörd som du är med om. Vi bara så här, vi vill ju lägga ner våra tjänster och åka följa med dig ut. Jag gör inte det. men alltså, du berättade bara i pausen om något helt galet egentligen. Hur du streds mot andemakter och kobraormar när du predikade. Eller, berätta. Ja, det var, jag var i bön inför ett av mötena. Och, är du kvar i Benin nu? Eller? Ja, det är faktiskt till och med samma vecka. Det var liksom så här fyra sådana här extrema grejer varje dag. Det var väldigt intensiv vecka och det sker naturligtvis mycket annat. Men det som hände där, det var ju att jag var i bön inför mötet. Och jag upplever varje gång jag sluter ögonen att det kommer en stor svart orm emot mig. Och som väser och spottar. Och det är ju naturligtvis, först tror jag att det här är ju, jag kanske ätit för lite. Eller jag är liksom, något är fel. Alltså jag blir arg på mig själv. Och öppnar ögonen och tänker själv. Vimmes ju själv. Liksom, men jag tänkte skärp till dig nu. Liksom. Tänk inte på ormar. Liksom. Tänk på Jesus. Det är, liksom, vi ska predika här. Och jag sluter ögonen och bara be. Och det händer igen. Och än en gång. Jag blir arg. Och liksom, vad är det här? Sluter ögonen en tredje gång. Och det kommer igen. Och då inser jag ju vad det är som händer. Så jag tilltalar den här ormen och då ser jag att det finns fler ormar. Och jag det är en ser andemakt alltså? Ja, det är en andemakt och jag inser att det sker i bönen där. Ett möte, en konfrontation i andevärlden. Jag ser den här liksom, sandiga afrikanska vägen, det är buskage. Och den här ormen kommer emot mig aggressivt. Och jag säger till den, eller jag stampar liksom där i den här visionen. Eller på det jag ser i marken och säger, jag ska fram här. Och när jag stampar i marken så försvinner de här mindre ormarna, de liksom försvinner ut i buskarna, men den här kobran blir mer arg och kommer emot mig och då liksom tar jag ett steg framåt och säger i Jesu namn nu får du flytta på dig för jag ska fram och så försvinner han Brukar du göra så Hans när du skulle predika? Nej, kanske inte riktigt. Men jag tror så här att det här är realiteter som vi kommer att se mer av i vårt land också. Men fortsätt du. Ja.
Ja, nej, men jag tänkte inte mer på det då, för jag kände ju mest att det var skönt att han försvann. Han var otäck och äcklig och nu ska vi be. Ja, du har inte tid med det. Så jag tänkte inte så mycket på det och Gud gör under och människor kommer inte tro att jag är lycklig. Men sen då, på dagen så säger vår lokala kontaktperson så här, nu vill jag att du följer med mig. Mm. För vi ska göra en sak, vi ska åka till ett ställe och be. Mm. Och jag följer med honom. Han berättar ingenting mer, men så kommer ett stort vattendrag och så ber vi. Och så säger nu ska vi be, för det är nämligen så att den här platsen, här tror så alla byarna runt omkring här tror att det bor en demonfurste i det här vattendraget som kontrollerar hela här området och man offrar till den varje år och det är en stor svart kobra. Mm. Och då börjar jag koppla, vänta lite nu, det här känner jag igen. Och vi ber där och vi bryter. Och när vi är klara där så går jag och sätter mig nere vid ett utlopp ifrån det här vattendraget och sätter mig där vid flodkanten. Jag sätter mig på en sten och så gör vi en liten videospelning där jag hälsar hem egentligen till folk som är med och ber för oss och stöttar och så. Ja. Och följer ut missionsarbete. Så medan jag talar så kommer Guds ande över mig och jag bara profeterar ut över platsen och pekar mot vattnet. Att det här vattnet kommer istället vara det här är Guds kraft som kommer följa igenom och hans frälsningskraft kommer att rena från det onda och jag bara går igång. Så du talar ut bön och profeterar utöver? Ja, och jag riktigt gick igång. Alltså. Och det var härligt. Och kom på film där. Sen när vi går ifrån, plockar ihop det här och går därifrån. Så här är jag till på vägen upp på en stig så här upp mot bilen. Så tittar jag mig omkring och tänker, här har jag varit innan. Och det är ju inte rimligt, för jag har inte varit här innan. Mm. Men när jag går några steg till, då känner jag ju igen den här stigen och buskan och allting. Va? Då var det ju där vi hade det här mötet. Wow. Och vi kommer till bilen så säger vår kontaktperson så här, Jonas, du vet du var du satt någonstans? Så här, nej, jag satt på en sten där nere vid floden. Wow. Så här, du gick och satte dig på altaret där de offrar till den här demonen. Du satt på altaret? Varje år. Wow. Och då då riktigt följer poletten ner. Det var en underbar vecka av så mycket befrielse och så mycket genombrott för Guds rike och så mycket nya församlingar som har startats. Wow. Och ett skifte skedde då antar jag. Ja, det var ju där som sen kungen kom till tro och bychefen och by efter by efter by planterade församlingar och vittnesbörden fortsatte ju strömma in år efteråt. Mäktigt. Gud är god. Så om man ser en kobra i syden tänker det här är det första som är en svart orm, då ska man inte bli rädd alltså? Nej, Jesus har ju sagt att jag är till makt och trampa på ormar och skorpioner. Så det är bra att ta ett kliv framåt. Wow. Och du Hans, tror du att vi kommer se det här mer i Sverige? Jag har en god vän i Sydafrika som är mentor, har rest i Sverige ett 20-tal år. Han är också pastor då och har mer och mer inriktar sig på det pastorala, men fungerar också som mentor i lite olika sammanhang. Har varit mentor ända upp på regeringsnivå. Mm. Vi har haft honom en del hos oss i vår församling för att dela med sig av erfarenheter om det här med andemakter helt enkelt. Det är så lätt i Sverige att vi tänker det här finns inte hos oss. Finns bara i Afrika. Och Charles han säger så här, det finns hos er också fast det är mer sofistikerat. Men då säger han också så här, ni kommer att se det mer svartvitt också i ert land. Mm. Därför att Sverige blir mer och mer andligt. Mm. Alltså New Age och andligheten frodas ju i Sverige. Just. Och han menar på det kommer att bli mer det här svartvita i Sverige också. Jag tror att han har rätt i det. Och det kommer vi att behöva erfarenheterna från inte minst våra bröder och systrar i Afrika. Mm. Vi har fått jättemycket hjälp i den processen hos oss. Mm. Ja, spännande. Men då ska inte vi vara rädda. Då vet jag att vi kan gå fram. På den stigen, här ska jag fram. Amen. I Jesu namn. Samtidigt gäller det ju det är lätt när man hör sådana här stories att man också
Man ser makter och demoner i allting. Mm. Där får man passa sig, tror jag. Mm. Men vi ska vara medvetna om att här verkligheten, på samma sätt som vi tror på en god Gud, vi tror på änglar, så finns det också onda makter som vill bryta ner, förstöra. Och, det är bara att titta hur människor sitter fast i en massa saker i vårt land idag. Jag tror att en del av det är faktiskt onda andemakter som håller människor. Visst. Jag tror också det så är det mycket väl. Och, men därför ber vi också och använder bönens makt. Mm. Och vi tror att Gud vet att Gud bryter och lösgör ok. Om och om igen. Det är väldigt starkt. Och då har jag också längtat att få se det här mer i Sverige. Eller ni båda har ju det, jag har också det. Ja, men det är ett faktum. Det är ett faktum. Ja. Väldigt starkt, väldigt starkt. Jag vill bara tala kort med dig, Hans, också. Vi ska ta in Mikael snart här då. Vad heter det? Du har skrivit en bok, eller två böcker nyligen. Mm. En om ledarskap som åker runt och talar om en hel del. Mm. Men också en för några år sedan som heter Inför livets andra halvlek. Vill du dela något kort om det? Idén fick jag när jag skulle fylla 50, eller när jag fyllde 50egentligen, så fick jag idén. Alltså det är svårt att bortse från den där ålderstrappan liksom, som går upp till 50 och sen så går det bara ner för på andra sidan. Och jag kände det var inte mycket att hämta inspiration ur. Så jag fick en idé, jag ska skriva en bok som heter Inför livets andra halvlek. Så jag började skriva på den då. Hade inte riktigt varken inspirationen eller tiden för det, så det blev ett halvfärdigt manus liggandes i datorn. Tog fram den och mer gång skrev lite mer, men hade inte heller då riktigt utrymmet för det. Så det var faktiskt först när jag skulle till att fylla 60 som jag kände så här, att ska det här bli mer än bara ett ofullbordat projekt, så nu är det tiden inne och ta tag i det. Och då hade jag både tid och inspiration. Så ganska fort ska jag klart boken då. Det har varit jättespännande att se responsen på den. Tesen i boken är att precis som i en fotbollsmatch så är den första halvleken i livet viktig. För att den skapar förutsättningar inför andra halvlek. Men det är den andra halvleken som är den absolut viktigaste. För det är den som avgör hur hela matchen ska sluta. Wow. Och allt för många människor parkerar för tidigt i livet. Jag tror att när man är inne i andra halvlek, då är man inne i den viktigaste halvleken. Och då ska man liksom inte lägga av eller så, utan då ska man satsa ännu mer. Men man behöver jobba smartare, därför att man har inte riktigt samma kraft. Men man kan göra otroligt mycket långt upp i livet, tror jag. Det kan man definitivt göra. Och med halvlek, jag bara såg ni hockeyn igår? Sverige-Österrike, 9-1. Jag såg inte den. Jag var så helt lycklig, jag såg det. Och första perioden, 5 mål. Men sen parkerade de. Hade ju haft liksom 5 mål per period, för det fanns absolut utrymme för det. Det var 15-1 liksom. Nu var det bara 9-1 och det är bra nog. Men tänk om man liksom levererat lika mycket i varje period. För att det går. Ja, det är starkt. Den här boken måste jag läsa innan jag fyller 50. Alltså, en del tror jag att den är till bara för människor som har fyllt 50. De jag har i tanken, eller hade i tanken när jag skrev boken, det var kan jag säga, ungefär från 40 och uppåt. Den där gruppen som vi aldrig adresserar i kyrkan nästan. Vi har verksamhet för barn, för ungdomar, unga vuxna och pensionärer och daglediga. Just det. Vi adresserar nästan aldrig den där gruppen mitt i livet. Och jag tror att det är ett stort misstag. Det finns så mycket potential i den gruppen. Och den behöver förlösas för Guds rike. Och det är också en anledning till att vi har fått snurr på mycket saker i våran församling. Det är så. Det är att vi har gett utrymme för entreprenörerna. Vi har en massa kristna människor som längtar efter att få göra någonting för Guds rike. Påtagligt. Men det finns inte riktigt utrymme i våra församlingar. Och där måste vi skapa utrymme. Och jag tror att många människor som är mitt i livet där, de skulle kunna göra enorma insatser. Och så går vidare snart här. Men bara
Kort, för det här var så, jag bara så hemskt nyfiken på det. Kort. Mm. Hur ger man utrymme för entreprenören i församlingarna? Alltså, lite långt svar. Jag brukar säga så här. Problemet är att pastorer är rädda för entreprenörer. Mm. Därför att entreprenörer, de sitter inte där man sätter dem. Mm. Utan de rör sig hela tiden. Mm. Du kan inte bara kontrollera dem enkelt. Entreprenörer har problem med pastorer därför att de är vana vid snabba beslutsprocesser. Mm. Och det är det inte i en församling. Mm. Men kan man lösa den där knuten och få pastorer och entreprenörer att fungera tillsammans, så kan så mycket hända. Wow. Och det bör man jobba på. Och ge utrymme, bekräfta entreprenörer och ge dem förutsättningar att fungera. Har du gjort en bok om detta? Det finns ju med, det tänket, en del i den här Inför livets andra halvlek då. Just det. För det här, ja, jag vill höra mer om det här egentligen. Vi ska ta en kort paus bara. Vi ska höra på Svein från Call Center och se vad som händer där. Så över till Svein. Jag sitter tillbaka här och nu har jag med mig alla tre goda vänner här. Underbart. Mikael är tillbaka. Amen. Vilken trio vi har haft idag alltså. Ja. Helt galet. Starka, olika, nästan lite olika generationer här kan man säga. Och olika uppdrag. Och men ändå samma hjärta. Jag gillar det. Jag är salig idag alltså. Men bröder, ni tycker om den här boken? Mm. Har vi hört flera gånger. Vi har inte läst den. Nej, inte jag heller. Jag har börjat läsa den. Du har läst den. Jag har läst den flera gånger. Jag skulle vilja leta efter alla stavfel. Wow. Vi vill gärna läsa den. Ja. Och jag tycker det är fantastiskt bra att du har skrivit den. Tack så mycket. Mm. Yes, ja, men så bra. Så bra. Och vi talar jättemycket om mirakler också. Kommer få se mer mirakler i Sverige, vad tror ni? Ja, verkligen. Hur? Verkligen. Alltså, jag känner att vi är inne i en tid av mobilisering. Ja. Mm. Och en yngre generation som verkligen vill se mer. Mm. Och som inte har kanske lika mycket förutfattade meningar, utan som verkligen vill se Bibeln framför sina ögon. Jag tror verkligen att vi är inne i ett skifte, en ny tid. Just. Fler och fler kommer mobilisera för att ta ut evangeliet ut i samhället och be för människor och flöda i den heliga andes gåvor. Vad säger du, Hans? Du har också varit med under längre tid än alla oss andra och absolut kunna se upp- och nedgångar och skiften i säsongerna. Och absolut, och det har varit lite upp- och nedgångar, så är det. Ja. Men jag tycker också att det finns en tycker det är någonting som håller på att öka. Ja. Och det är någonting som händer också i den unga generationen som är positivt just nu, tycker jag. De allra sista åren har det varit någonting. Det finns många utmaningar där också, men det är någonting som händer. Och jag tror att det finns en nyckel också, tror jag, i det här att Gud vänder fädernas hjärtan till barn och barnens hjärtan. Mm. Alltså, det finns någonting av en korsbefruktning som ska till och som jag tror är på gång just nu. Precis. Och där också olika strömmar i kristenheten kommer och flyta samman på ett nytt sätt. Vad säger du, Jonas? Nej, men jag kan från fältet inte Sverige. Nej, men jag kan bara bekräfta det. Vi har ju team ute nu. Våra pionjärelever som tränas för församlingsplantering och pionjärmission. Och de ser ju precis samma saker som vi ser när vi är ute. De predikar, människor kommer till tro. Det är dramatiska helande mirakler. Mm. Och kommer ju hem med detta också. De ser ju det hemma också. De står dagligen i plantering i Sverige. Yes. Och går ju frimodigt ut och möter människor och delar det enkla evangeliet. Ja. Och under och tecken följer och ber för människor. Och har ju naturligtvis den här, en del kallar det naivt, barnslig, men den naturliga tron. Naturliga tron på att Jesus är densamma. Går idag i evighet, men också oavsett var man är geografiskt. Mm. Och det här som Hans säger med, så
det som ibland kanske tidigare har blivit lite när det är unga människor som får göra starka andliga upplevelser, så har det ju periodvis blivit en negativ reaktion från en äldre generation och man liksom lite bortförklarar. Så, ja, men det här är de unga och det är fint att uppleva detta nu och sådär. Men det vi märker... Man blir mogen sen efteråt. Ja, lite sådär va? Och nästan lite lägga blöt filt över elden. Så, va? Men det vi märker nu det är ju att just detta sker. Att äldre som har det fortsatt, det har aldrig slutat brinna. Möter en ung generation som har fått tag på det och börjar liksom leda dem rätt och coacha och ge liksom feedback och de börjar göra saker tillsammans så de hittar varandra. Gud leder olika, från helt olika sammanhang med olika bakgrund och olika... Det finns en fråga om det, sammanhangen. Vilka sammanhang händer det här i Sverige? Men du säger olika sammanhang. Jag skulle säga att det sker nästan egentligen i alla samfundssammanhang. Vi rör ju oss över hela samfundskartan och i grupper som utanför samfunden. Ja. Alltså, vi rör oss väldigt brett. Och det som är gemensam nämnare där, det är ju att man egentligen inte betonar så mycket. Man betonar den andliga skatten och erfarenheten man har kanske från sitt sammanhang. Det kan man göra. Men det är ju Jesus som får lysa fram. Och i mötet med människor som har kanske ett litet annat uttryck. Lite andra ord för samma erfarenheter. Så finns det en oerhörd generositet. Verkligen. Jag skulle vilja säga att det sker precis överallt. Just. Men Hans, vi har talat lite tidigare, det har ju gått i vågor upp och ner tidigare. Alltså det som vi ser då, om vi får se en ökning. Jag skulle inte klara av att se att det avtar. Jag skulle nästan bli förbannad. Inte på vem jag skulle bli förbannad på. Men jag fixar inte det. Jag klarar inte av det. Jag vill bara se en ständig ökning. Om vi kollar bakåt vad det som varit med om i Sverige. Finns det liksom risker som sånt som vi inte ska göra eller sånt som liksom som vi borde göra som vi inte har gjort ännu som där vi kan liksom så inte vi sabbar det här utan vi kan få se en fortsatt ökning av detta i Sverige. Hur tänker du? Jag tror en viktig faktor är ju det som du var inne på förut, Mikael, med törst. Så, va? Alltså att det finns alltid en risk att du tappar törsten. Det finns alltid en risk att du tappar längtan. I alla sammanhang, det är sällan samma hockeylag eller fotbollslag som vinner serien, ligan, två år på raken. Därför att efter första året så är man ganska nöjd och så finns något annat lag som är mer på tårna. Alltså, det finns alltid en risk när man blir nöjd, man blir lite mätt. Va? Alltså, vi måste uppmuntra hungern, törsten, längtan. Och så måste vi motarbeta högmodet och stoltheten. För högmod och stolthet, det är döda. Liksom, va? Ja. Om vi tror att vi har patent på någonting så håller vi på att förlora det. Jag tror att de rörelser som tror att de har det lever farligast. Ja, det tror jag är två viktiga bitar. Vad tror du, Mikael, som har studerat mycket det här året? Absolut, absolut. Och sen en annan aspekt är ju också att Jesus talar om hur rikedomens lockelser och de världsliga bekymren kan också kväva. Många gånger får jag höra det ser så väldigt stora undertecken i Afrika och Asien. Därför där är man fattigare, man är mer beroende av Gud och då som man större än hunger. Och jag tror det kan finnas sanning i det, men det får inte göra så att vi tänker, okej, i och med att vi lever i ett rikt land så kan inte vi komma dit. Utan jag tror att vi kan odla en kultur av enkelhet. Och där vi hjälper varandra att stå emot mammon. Även i ett land som Sverige. Och det kan också göra att vi får ta del av ännu större välsignelse från Gud. Amen. Halleluja, halleluja. Jag vill bara fortsätta igen. Vi ska gå in i bön också. För kvällen... bara gå mot sitt slut. Vi behöver hinna med och be innan så att det blir mer än en minuts bön. Eller vad säger du, Jonas? Det låter bra. Halleluja. Så vi tar och gör det nu då. Men tack att ni har varit här. Ni är ju kvar. Men jag vill egentligen köra mer samtal här. Men jag vill också be. För det är bra. Åh Gud. Jag bara känner Guds närvaro. Han är här ändå. Han är här och berör. Vi har fått in flera bönämnen. Det kommer in
nu också, så att också ni på Facebook där, vi ska börja be nu. Skriv in där, dela och skriv in här. Det kommer in flera här på en gång, så att vi bara börjar be. Och Gud är här. Mm. Jag bara bet i alla fall att Jesus, du är välkommen här. Halleluja. Så vi bjuder in honom, fast han är här, men vi vill säga att han är helig person. Han ska vara här. Och så ber vi att han kommer också till er där hemma. Fyller det med sin ande och så bara fäster blicken uppåt. Du kan tala i tunga om du vill där hemma. Sträck ut dina händer. Så ber vi tillsammans. Inte bara att vi ber för dig, men vi ber tillsammans nu där hemma. Och så har vi en stund av bön nu här innan kvällen är slut. Och kliver in för Jesus med jubel. Mm. Halleluja, för han är en sån god Gud. Och vi älskar dig Jesus. Vi prisar dig. Och hyllar dig. Och hyllar dig igen och igen. För du är så underbar. Vi älskar din väldoft Jesus. Prisa dig. Hyllar dig. Du är så god. Och vi vet vem du är. Du är en god Gud som har segrat. Och ditt namn är underbart. Mäktig Gud. Evig Fader. Frids första. Tack Jesus. Helige Ande, kom. Kom bara fyll alla hem där hemma som tittar just nu. Fyll deras hem med din andes kraft. I Jesu namn, kom med ett vårregn, Fader. Jesus, vi hyllar dig, prisar dig. Kliv in i våra liv ännu mer, ännu mer. Vi ber några korta böner här. Här är Hathaway som skriver: Please pray for me, I have a test on theory. Teoritest, det är nog uppkörning tror jag här. Precis. Här bara nu i dagarna. Vill du be för det Hans? Kort för Halfway. Mm. Tack Gud för att tack, Jesus. Kina rotura baby dina lara. Vi bryr dig om alla. Halleluja orden. Jesus. Och vi ber för Jesus, det här. Jesus. Testet är bra. Vi ber om att du är med. Tack för att du hjälper. Halleluja. Att det får lyckas. Jesus. Det ber vi om. Kom med frid, kom med Jesu namn. Tillförsikt till den här vännen. I Jesu namn ber vi om det. Amen. Och Jonas, Vivian här ber om ett mirakel att finna ett hus. Hon har för tajt pension här, skriver hon. Så att hon behöver hitta en plats där hon kan bo för sin ekonomi. Och ja, pengarna räcker inte helt till med pension helt enkelt. Så hon blir sorgsen och har inre stress på grund av det. Vill du bara be för den situationen? Åh, halleluja. Himmelske far, jag tacka dig för att du har sagt genom ditt ord och din son att i himlen där finns många rum. Jag tackar dig Herre för att redan här och nu så finns det livsrum. Det finns utrymme och det finns en plats där vår syster ska kunna bo Herre. Jesus, du som gick omkring och plockade pengar ur munnen på en fisk. Och du som har sagt genom ditt ord att allt guld, allt silver tillhör dig. Det finns resurser Gud Herre. Och därför tackar vi dig för att just nu ikväll så får vi be dig i Jesu namn om att resurser förlöses Jesus. För vår syster. Att hon ska ha tillräckligt. Hon ska inte bara tillräckligt, hon ska ha mer än nog att både betala för husrum som passar henne, som är liksom designat och avskilt för henne. Men också mer än nog att kunna ge till allt gott verk. Vi ber om överflödsprovision här ikväll. Vi ber om det perfekta boendet och mer än nog för att betala för det. I Jesu dyra namn. Det är mer boenden här. Vill du be för det Mikael? Floren som skriver: hej, jag vill kunna köpa ett hus i år. Hon har behov av det och hon vill också att hon och hennes familj ska kunna vandra med den helige anden och Jesus i resten av livet. Ja, halleluja. Det är bra bön. Tackar för Florens. Tackar boende för hennes längtan efter dig. Längtan efter att gå med din Jesus. Helige ande. Och jag ber verkligen att du välsignar henne, att du hjälper Jesus. Henne, att du försörjer för henne och det hon behöver. Och jag ber för hela hennes familj, att de alla får gå med dig och uppleva mer och mer av allt det goda som du har att ge. Så kom, helige Ande. Och blås liv i de gåvor som redan finns i Florens och som du vill fortsätta att stödja och blåsa liv i. Fader. Amen. Och Marianne skriver att du har mycket värk i nacke och rygg. Jag vill be, om du kan, jag vet inte om du kan det, men lägg handen på din nacke. Annars så
bara ber vi i alla fall. Förlöser bara helande över dig just nu. Och om du tittar och du skriver inte in, men du har också värk, samma problem här. Värk i nacke, rygg och axlar. Så det är bara förlöser ett helande just nu. Herren Jesus bryter oken av smärta. Lösgör de här banden och det som är stelt. Och vad den som är ont, vi säger smärta gå. I Jesu namn, amen. Förlöser frihet, full rörlighet och ingen mer smärta, god sömn, full rörlighet i namnet till Jesus. Så där testa, gör det som inte du kunde, pröva in, skriv in annars och får inte att du blir helt frisk på en gång. Säg det själv, nacke blir frisk i Jesu namn. Vi gör det nu tillsammans, okej? Okay? Nacke blir fel i Jesu namn. Amen. Och Annie där hemma som ont i nacken. Vi får proklamera ut frihet från det. Amen. Mm. Karin behöver att Herren bara griper in. Vill jag be för det kort, Hans. Mm. Halleluja, Jesus. För att du känner henne. Mm. För att du vet precis hennes behov. Vi ber om att du fyller hennes behov. Halleluja. Jesu namn ber vi om det. Jesus. Tack för att du kan möta oss till både ande, själ och kropp. Till hela människan. Så rör vi henne. Det ber vi om i Jesu namn. Ja, Fader. Vi ska be också för Elsa. Guds mirakel över dig. Vad förlöser det i Jesu namn? Vi förlöser Herrens välsignelse över Brittnes barn och barnbarn och frälsning över dem. I Jesu namn, Fader. Jag ber för Alexandra och din mamma och brors barn och släkt som är vilsna. Vi ber att Herren sänder ett ljus över din familj nu, Alexandra. I Jesu namn. Vi vet att det ska få gå ett frälsningens tecken över din familj det här året. Vi proklamerar ut det. Att 2019 skulle vara få ett vändning så för din familj. Amen. I Jesu namn. Det är en som har problem med cancer som skrev in här. Din mamma i 65 har haft cancer länge och det gör fortfarande ont och läkarna har gett positiva besked men det är fortfarande smärta. Så vi bara förlöser fullständig befrielse och helande över det i Jesu namn. Och halleluja, Jesu namn. Och Alexandras mamma också, jag bara ber för det. Tack Fader, halleluja, halleluja. Hörrni, vår kväll är slut. Vi bara ber kort att Herren ska välsigna dig det här. Må hela din familj, ditt hus, ditt hem, det som du har. Du får säga som Josua, jag och mitt hus ska följa Herren. Och jag bara säger också, vi bara ber ut att Herrens välsignelse ska vila över ditt hem. Hans närvaro, hans kraft, hans liv, han är god. I Jesu namn, amen. Amen. Har ni vår kväll är slut? Jag vill be mycket mer egentligen. Och snacka mer. Det var så gott. Men vår kväll är slut, hörrni. Tack att ni har varit här. Tack. Underbart. Så älskade vänner. Välkommen tillbaka som når alltihopa. Tack att vi kom. Tack. Välkommen tillbaka. Tack att ni var. Det är verkligen hedrande. Så tack. Tack. Tack, tack. Jag är glad, hörni. Men hörni, Gud välsigne er där hemma. Tack att ni har varit med och följt med den här kvällen. Tack att ni som gett gåvor till Moldavien också. Att ni har varit med och välsignat oss. Att vi kan välsigna dem. Och liksom varit med i den här första veckan från Moldavien också. Hoppas du har haft en fantastisk kväll. Gud välsigne dig och god natt. Hej då.